föredragningslistan. Och då har vi kommit till ärende för debatt och avgörande. Och först debatterar vi utrikesutskottets betänkande nummer 2, utgiftsområde 7, internationellt bistånd. Och jag ber er notera att det är särskilda regler för denna debatt. Och första talare är Sofia Arkelsten, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Biståndspolitiken är ju sällan en källa till stor friktion när det gäller grunderna. Vi är rimligt överens om att Sverige ska ha en idé om att lägga resurser på att människor ska kunna ta sig ur fattigdom och förtryck. Det skiljer kanske en del i hur vi ser på det målet, hur det ska uppnås och vad som ska prioriteras. Och det skiljer ganska mycket i det politiska hantverket. Den nuvarande regeringen har haft betydande utmaningar med det. I betänkandet så är vi osams om en formsak som handlar om hur budgeten skrivs för att det ska vara möjligt att följa upp det som utlovas. Så borde det inte vara. Och dessutom så är vi osams om en del av politiken som biståndets prioriteringar. Så därför yrkar jag bifall till vår reservation 4 om prioriteringarna för biståndet. Självklart så står vi bakom våra reservationer med detta för tidsvinnande. Och ramen ligger fast så vi deltar inte i budgetbeslutet. Herr talman, Nya Moderaterna har en plan för biståndspolitiken. Den är ganska enkel, så här är den. Moderat politik funkar här också. Det finns inga ursäkter för socialism. Kortfattat så handlar det om att det krävs ordning och reda, mer uppföljning och mer politikutveckling. Det behövs förutsägbarhet, biståndet måste leverera resultat. Vi kräver en ansvarsfull hantering av biståndsmedlen, transparens och arbete mot korruption. Det är en svår tid för världen nu. Konflikten är faktiskt färre, men värre. Det tar tid innan de politiska lösningarna av konflikterna finns på plats. Sverige behöver också landa i den knepiga frågan om förhållandet mellan humanitärt bistånd och det mer långsiktiga biståndet. Hur ska biståndet framöver anpassa sig till hur den faktiska verkligheten ser ut? Vad är den nuvarande regeringens svar? Det är ingen som riktigt vet. Vi har ställt frågan, men vi är i alla fall överens om problemet. Det finns stora möjligheter att förbättra biståndet. Mer landfokusering, stärka stater i risk för sönderfall, motverka terrorism, stärka hbtq-personers rättigheter, arbeta med teknikutveckling, samarbeta med andra, utvärdera. Att bygga fungerande stater ger fungerande samhällen. Och då krävs det institutioner, äganderätt, respekt för rättsstatens principer. Det behövs mer handel för att stärka ekonomier, men det här ligger lite vid sidan av debatten idag trots allt. Men bistånd som vacciner, SRHR, sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, insatser. Och att fortsätta kampen för kvinnor mot mödradödlighet, mot barnäktenskap, mot trafficking. Det ger stor effekt och det gör skillnad. För det är mycket som skaver i världen idag. Behoven är oändliga och vi måste prioritera. Herr talman, OECD-DAC-definitionen av bistånd ska värnas. Vi vill öka stödet till multilaterala organisationer, brukar vara FN-systemet. Men minska det bilaterala biståndet, alltså mellan länder. Eftersom resurserna är begränsade så krävs det ju en prioritering. Nu kommer lite förkortningar här, men håll i hatten. Vi ökar på UNHCR, VFP, UNICEF och SERF och GAVI. Och så konstaterar vi att det krävs en översyn av kärnstödet till de här multilaterala organisationerna för att avgöra vad det gör mest nytta. Det finns också en hel del politisk samsyn i utskottet. SRHR-frågan till exempel, där vi tillsammans hjälper regeringen att förstå och driva den frågan. Vi delar oron för det krympande utrymmet för det civila samhället. Vi delar engagemanget i hbtq-personers rättigheter och engagemanget för kvinnors rättigheter. Men med en så här svag regering så måste riksdagssamarbetet fungera. Och ibland måste jag säga att det går faktiskt så där med förankringen. Det är bra att Sverige levererar inom biståndet. Och fortsätter det goda arbete som gett oss det fina rykte som vi har. Och vi förväntar oss inget annat. Men
Det är oroande när regeringen mer flyter med, lägger lite extra pengar då och då, men inte har någon så här klar idé, någon vass prioritering eller liksom en rörelse mot politikutveckling och förnyelse i biståndet. Och det är dåligt med ryckigheten och den oproffsiga hanteringen. Jag vill bara påminna om förra årets budgetdebatt som verkligen var bananas faktiskt. Och det är oroande om Sveriges prioriteringar ändras på grund av vår plats i säkerhetsrådet. Då kan vi tycka att världen förtjänar bättre än den här ljumma miljöpartistpolitiken. Men då finns det ljusningar. Ett nytt gyllene tillfälle är de nya hållbarhetsmålen. Vi skulle kunna välja några, vara bäst på dem. Istället så har regeringen tagit bort ministern som hade samordningsansvaret, tillsatt en delegation som har levererat en debattartikel och lovat att uppdatera det biståndspolitiska ramverket, men det har ännu inte hänt. Nej, det är för lite och för sent. Människor har rätt till frihet, trygghet och rättvisa. Utveckling drivs ytterst av människors egen vilja och förmåga. Och där är biståndets uppgift att bidra till att skapa förutsättningar för människor att lyfta sig ur fattigdom och förtryck. Kopplingen mellan bistånd och säkerhetspolitik är allt starkare. Det handlar om att hantera grundorsakerna, minska det globala utanförskapet. Och biståndet ska, precis som utrikespolitiken, vara värderingsdrivet. Tack! Tack! På Sofia Arkestens anförande har statsrådet Isabella Lövin, Miljöpartiet, Hans Linde, Vänsterpartiet och Maria Andersson Willner, Socialdemokraterna, begärt replik. Först går då ordet till statsrådet Isabella Lövin. Varsågod! Tack herr talman och tack Sofia Arkelsten för anförandet. Och jag är särskilt glad att Sofia Arkelsten också understryker att det finns en väldigt stor samsyn kring väldigt många frågor och att det är viktigt att Sverige fortsätter att ha ett gott rykte internationellt, vilket jag kan intyga att vi verkligen har när det gäller ett effektivt bistånd, när det gäller ett långsiktigt hållbart och ett obundet bistånd också, som gör att våra avsikter aldrig ifrågasätts, annat än att vi verkligen vill jobba långsiktigt med att stärka fattiga människor situation. Därför välkomnar jag också att Sofia Arkelsten understryker att värna OECD-DACs kriterier för bistånd, vad som kan räknas. Och också att du uppmärksammar krympande utrymmet för civilsamhället och SROR och starka institutioner och fredsbyggande. Det här är verkligen saker där vi är helt överens. Jag är lite förvånad att Sofia Arkelsten antyder att vi inte prioriterar. Vi har tydliga prioriteringar inom biståndet som läggs fram nu i det biståndspolitiska ramverket. Fredsbyggande och konfliktförebyggande är en ny stor prioritering som den tidigare regeringen inte hade. Miljö och klimat är den andra stora prioriteringen. Och den tredje handlar om jämställdhet, och där gjorde den tidigare regeringen också stora insatser. Vi är också överens om att vi har väldigt stora behov i världen just nu. 65 miljoner människor är på flykt, 130 miljoner är behovet av humanitärt stöd. Och därför blir jag väldigt förvånad när jag ser att Moderaterna i sin budgetmotion vill sänka biståndet. Moderaterna vill återgå till det gamla BNI-begreppet som gör att man ska skära bort 1,5 miljarder varje år. Då vill jag fråga Sofia Arkelsten, vad tänker Sofia Arkelsten prioritera bort? Vad tänker du skära ner? Skolor, vatten, jämställdhet, konfliktförebyggande. Vad är det som ska bort? Tack. Tack, Sofia Arkelsten. Tack för det. Jag anade att den frågan skulle komma. Det är naturligtvis inte så att Moderaterna vill sänka, utan vi har kvar den gamla definitionen i den här budgeten också. Det här är också första året som regeringen har den nya definitionen av hur biståndet räknas ut. Jag kan personligen tycka att det är tråkigt att vi inte kom längre i den moderata budgetprocessen. Men vi har också varit tydliga med att när vi har ordning och reda i ekonomin så kommer vi naturligtvis att respektera OECD-DAC. Tack, statsrådet. Tack herr talman, tack Sofia Arkelsten för det ärliga svaret. Och då hoppas jag att Sofia Arkelsten får ett bättre genomslag i sin egen budgetprocess, i sitt eget parti, där vi då har en partiledare som mycket tydligt deklarerar att hon vill bli Sveriges nästa statsminister. Om man då så lågt prioriterar konfliktförebyggande arbete och stärka miljö- och klimatarbete i världen, att man tycker att man kan vänta med det och hålla inne 1,5 miljarder varje år. Det blir 6 miljarder på 4 år.
år. Det här är väldigt konkreta insatser som måste skäras ner. Och jag noterar att Sofia Arkelsten antydde att det har funnits en ryckighet i processen. Jag vill påminna om att Riksrevisionen också i sin utvärdering och av regeringens hantering inte har kallat den för tafflig eller oproffsig, utan däremot berömt regeringens hantering av att faktiskt kunna ha en beredskap för den här avräkningsprocessen som vi nu också tydligt, till skillnad från Moderaterna, har talat om att vi sätter ett tak på möjliga avräkningar till 30%. Och här vill jag återigen höra från Sofia Arkelsten, som också berömmer sig om att vara mycket tydligare och ha mycket klarare för sig vad hon vill prioritera. Om ni nu ska skära bort 1,5 miljarder om året, det vill säga 6 miljarder på 4 år, vilka insatser är det då som ska bort? Kan Sofia Arkelsten peka på dem? Är det på vatten? Är det sanitet? Är det skolor? Är det konfliktförebyggande? Är det SRHR? Vad är det för någonting? Det tror jag att väljarna är väldigt intresserade av att veta. Tack. Tack, Sofia Arkelsten. Tack, herr talman. Jag måste ju verkligen be om ursäkt om det var så att jag antydde att det fanns en ryckighet. Är ni medvetna om hur uselt hanterad budgeten var förra året? Det har blivit marginellt bättre, men regeringen är fortfarande urusel på samordning, att förprata, att förankra, att vi kan hitta det här samsynen. Det är ju enbart för att oppositionspartierna och alliansen faktiskt är vänliga som vi hittar den här samsynen. Det är för att vi faktiskt redan tycker så. KU kritiserade hanteringen. Inga formella fel hade begåtts, men ni fick fortfarande kritik i texten. Åh, jo, jag ser att statsrådet skakar på huvudet, men jag kan bara konstatera att ni fick kritik. Vi kan dubbelkolla detta med KUs ordförande Andreas Norlén. Det är kritik. Vi kan också vara tydliga med Riksrevisionen som säger att det påverkar faktiskt kvaliteten när det är så där ryckigt. Det är precis så som det är. Jag kan konstatera också att stora förslag på flera miljarder hanterades under en kort kväll. Innan regeringssammanträdet på torsdagen så fanns det inte ens ett färdigt förslag, så det fanns med på agendan när regeringen skulle fatta beslut. Och den läggs väl ut vid 6-7-tiden på regeringens hemsida. Jag har ställt skriftlig fråga om det, för det måste man göra för att få några svar här. Och jag kan bara konstatera att den bereddes fortfarande i regeringskansliet. Samma sak när det gäller regleringsbrevet till Sida, som också rörde många miljarder. Så att den extremt oproffsiga hanteringen, den måste jag vara väldigt tydlig med att jag inte accepterar, och jag tycker att den är tråkig. Och sen så konstaterar jag att det här är då första gången, första budgeten som ni använder det nya målet. Ni hade samma mål som vi innan. Av förra budgeten så redovisade ni visserligen båda, men det var det gamla som gällde. Så jag är inte så orolig för det. Tack. Tack. Nästa replik är begärs av Hans Linde, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Sofia Arkelsten började med att prata om att Moderaterna har en plan för biståndet. Sen sa någonting om socialism. Och man kände att det bara, man bara väntade på att hon också skulle säga att regeringen var trött. För då hade vi fått liksom talepunktsbingon från Moderaterna i den här debatten. Då tittar man ju på den motion som Moderaterna har presenterat. Ett parti som har ambitionen att ta över regeringsmakten, som är det största oppositionspartiet i det här läget. Vad är deras plan för biståndet? Vad går skillnaden mellan socialism och icke-socialism i svensk biståndspolitik? Jo, den här skillnaden går med att man vill göra nedskärning på 1,5 miljarder kronor i biståndsbudgeten. Vem kunde tro att socialismen var så nära i Sverige? Dessutom, precis som vi hörde i talarstolen från Sofia Arkelsten, så vill Moderaterna samt göra satsningar på en rad multilaterala organisationer på en dryg halv miljard. Det innebär ju att det budgetförslag Sofia Arkelsten tänker rösta på i eftermiddag innebär neddragningar på drygt 2 miljarder kronor. 2 miljarder kronor. Hade man velat göra den typen av neddragning på något som helst annat område, så hade man ju förväntat sig få någon slags beräkning. Var ska pengarna tas ifrån? Var ska man skära någonstans ifrån? Sofia Arkelsten har fått frågan nu 2 gånger. Hon vägrar ge en besked. Vilka insatser är man ska dra in på? Vad ska man göra med besparingarna? Jag tycker det är ohållbart. Det är inte ansvarsfullt, Sofia Arkelsten. Så därför ställer jag samma fråga som Isabella Lövin ställde tidigare. När du ska rösta för nedskärningar i bistånd på 2 miljarder i budget för 2017, vad tycker du att de pengarna ska tas ifrån? Moderaterna skriver också i sin motion att man vill göra tydligare landfokuseringar och minska antalet länder som Sverige bilateralt utvecklingssamarbete med.
exakt vilka länder är det som Moderaterna vill att Sverige ska fasa ut sitt bistånd ifrån under nästa år? Mm. Tack, Sofia Arkelsten. Tack för det, herr talman. Det är alltid uppiggande att nämna ordet socialism, för då vet man att det möjligen kommer en replik från Hans Linde från Vänsterpartiet. Jag kan bara konstatera att det är inte nedskärningar vi föreslår, utan vi ligger kvar med den gamla nivån på biståndet, det gamla sättet att beräkna BNI. Men jag är medveten om att vi kommer få mycket smäll och skäll för detta. Jag är också väldigt rak med att vi kommer inte hela vägen fram, men Moderaterna har en budgetmotion som tar ansvar för ekonomin. Det är det som händer just nu. Beskedet på vad vår politik är, dels har jag nämnt det, vad det är vi vill satsa mer på, och dels har jag också nämnt vad det är vi inte vill satsa lika mycket på, och det är det bilaterala arbetet. Men beskedet finns i vår proposition och det går bra att läsa den där. Tack. Tack. Hans Linde, varsågod. Tack, herr talman. Jag tror att, kan ni föreställa er en annan debatt i ett annat utgiftsområde där man skulle säga att vi vill i nästa års budget skära ner 2 miljarder kronor på försvaret? Men vi har ingen riktig aning var pengarna ska tas ifrån. Vi vill skära ner 2 miljarder på skolan. Men det står nog lite otydliga skrivningar i vår budgetmotion. Ni kan väl läsa dem. Det här är inte accepterat på något annat budgetområde. Sen står Fjärkelsten och hög retorik om att det ska vara ordning och reda och tydlighet. Man kan inte förklara var man ska ta 2 miljarder kronor någonstans nästa år. Hon kan inte heller svara på en ganska enkel fråga. Nämligen vilka länder är det som Moderaterna vill fasa ut biståndet ifrån? Jag tolkar den motion som Moderaterna har skrivit som att man vill fasa ut biståndet till Bolivia, Burkina Faso och Irak. Det är en gissning utifrån det som Moderaterna har skrivit. Det innebär att Bolivia, där vi har en ny strategi på plats som löper fram till 2020. Ska vi avbryta den strategin nu, Sofia Arkelsten? Bryter de löften vad gett ibland till civila samhället i Bolivia? Det andra är att Burkina Faso har precis genomfört det första demokratiska valet i landets historia. Man har ett nyvalt parlament, en nyvald regering. Man är precis inne i en demokratisk transition. Är det verkligen läge då att Sverige drar tillbaka sitt stöd? Att man överger de här modiga demokraterna som äntligen har erövrat den parlamentariska makten? Och det sista landet är ju Irak. Tycker Sofia Arkelsten och Moderaterna på allvar, om man tittar på läget i Irak just nu, att det är ett bra läge, bra timing att ta hem det svenska biståndet, att avbryta satsningar för fred, för säkerhet, för statsbyggnad i det mycket sköra läget vi har just nu i Irak? Tack. Sofia Arkelsten. Tack, herr talman. Ja, det är en utmaning att hantera Hans Lindes tolkningar av vår politik. Men det som står i vår motion är att de länder där vi redan hade börjat en nedtrappning och ett avslut, de skulle vi lämna när det gäller det bilaterala. Jag har också sagt att det som vi tycker är viktigt att vi satsar vidare på är det multilaterala. Och det betyder ju inte att man lämnar länderna vind för våg, utan att man väljer ett annat sätt att arbeta med dem. Men på ett sätt så är det bra och väldigt fin beskrivning ifrån Hans Linde, för att det handlar ju om att behoven är ju hela tiden så orimligt stora. Vi skulle kunna lägga hela statsbudgeten på att hjälpa andra länder. Vi skulle kunna göra hur mycket som helst. Det svåra är ju inte att önska. Det svåra är ju hela tiden att vi måste välja vad är det som är viktigast. Vad är mest krishantering? Och det är precis därför den stora frågan om varför eller hur vi ska hantera att det humanitära biståndet kopplat till det långsiktiga. Just nu så finns det inte en riktigt bra synergi. Det finns inte en riktigt bra koppling till hur vi ska göra detta. Men jag tror att det inte är lika effektivt att ha många små bilaterala samarbeten, utan jag tror att det är mer effektivt, kostnadseffektivt och ger bättre resultat att arbeta multilateralt tillsammans med andra länder. Tack. Tack. Nästa replik har begärts av Maria Andersson Willner, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, bistånd ska bidra till utveckling där andra flöden inte förmår åstadkomma resultat. I Addis Ababa Action Agenda konstateras att för att kunna leverera på de nya hållbarhetsmålen krävs ytterligare och annan finansiering. Idag försvinner 10 kronor från de fattigaste länderna i skatteplanering och ren skatteflykt för varje biståndskrona som kommer in, och tyvärr ökar siffran. Skatteflykt och korruption urholkar det svenska biståndet bland annat. Hur ser då Moderaterna på regeringens arbete mot skatteflykt?
Tack, Sofia Arkelsten. Tack, herr talman. Vilken konstruktiv och bra replik från Maria Andersson Willner. Jag tycker att det är viktigt att Sverige står upp för att det ska gälla ordning och reda och att vi ska arbeta mot skatteplanering och korruption. Korruption är ju en av de absolut svåraste sakerna att komma åt. Senast igår träffade vi vice utrikesministern från Afghanistan och då ställde en av ledamöterna i utskottet en fråga just om korruptionen och hur det är vårt största biståndsland och hur de arbetar mot det. Och det är ju osannolikt svårt att komma åt, men om inte Sverige och andra länder ligger på så kommer det naturligtvis inte att hända någonting. De här utvecklingsmålen som finns, hållbarhetsmålen som är nyantagna och en global agenda, där berörs korruption bland annat i målet som handlar om bra institutioner, ordning och reda och lagstiftning. Men jag vet också att redan tidigare så, när det gäller skatteplanering så har ju Anders Borg när han var finansminister tagit ett antal skatteavtal. Så att Sverige gör sin del där och jag tycker att det är bra att vi går vidare och arbetar med detta även i biståndet. Tack. Tack. Maria Andersson Willner. Tack för det. Sen har jag också en fråga till Sofia angående landfokusering. Landfokusering låter ju jättefint. Större koncentration. Fler länder ska enligt Moderaterna fasas ut för att kunna fokusera mer på de som finns kvar. I budgetproppen kan vi se vilka länder som skulle fasas ut enligt den borgerliga regeringen. Irak skulle fasas ut. Och det här har Hans Linde redan tagit upp. Men ibland vänder verkligheten och då måste vi vända med. Hade det varit rätt med den information vi har idag att fasa ut biståndet till Irak? Tack, Sofia Arkelsten. Tack, herr talman. Det är en bra fråga också. Som det ser ut nu så ligger vår budgetmotion fast och så är det i politiken. Det är som det är tills det är på ett annat sätt. Så jag kan inte börja svaja här i talarstolen. Men jag har tittat en del på vilka mottagarländer som har fasats ut de senaste åren då från svenskt bistånd. Och det är 30 stycken länder. Men jag kan också konstatera att 13 av dem har fasats ut för att deras egen ekonomi blev bättre. Det var möjligen inte biståndet som var det allena saliggörande som lite räddade de länderna. Det är flera länder i Afrika, Indien som också är ett enormt stort och viktigt land. Men även Ryssland. Ryssland finns med i vissa biståndshanteringar där vi stöttar civila samhället och så. Men det är ändå intressant att se att det finns en rörelse i detta. Jag tror att man behöver vara som regering väldigt lyhörd. Men det är också en motsättning i och det är lite mer långsiktiga. Så en lyhördhet parad med en långsiktighet när det gäller biståndet och att man ska se världen som det ser ut. Så det är möjligt att det finns utrymme för förbättring, så kan vi kalla det. Tack, herr talman. Tack. I replikskiften med anledning av Sofia Arkelstens anförande därmed avslutat kammaren åtgå till talarlistan. Och nästa talare är Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Vi debatterar då utgiftsområde 7 om internationellt bistånd, vilket är ett extremt viktigt område som i många fall handlar om liv och död. Samtidigt så handlar det här om ett utgiftsområde som kan skapa framtidstro och hopp för människor som är så utsatta att många här i Sverige inte ens kan föreställa sig vilken situation de sitter i. Det långsiktiga målet med bistånd måste vara att länder utvecklas till den grad att de inte längre behöver något bistånd. Det tror jag de flesta av oss är överens om. Genom en grundlig översyn av ineffektivt bistånd, en större koncentration av biståndet till de minst utvecklade länderna och på färre inriktningar kan vi dessutom effektivisera utvecklingsbiståndet. Med tanke på det lidande vi ser runt om i världen med förtryck, krig, naturkatastrofer och fattigdom är det viktigt att fördela anslagen rätt. Varför vi Sverigedemokrater prioriterar de hårdast utsatta människorna. Och varje satsad krona ska göra så mycket nytta som möjligt. Vi vill se ett bistånd som skapar förutsättningar för människor i fattigdom och förtryck att förbättra sina levnadsvillkor utifrån deras grundläggande behov i den omedelbara vardagen. Vi vill även ha ett tydligt fokus på fattigdomsbekämpning. Och att barnens bästa ska stå i centrum.
Till skillnad från regeringen och oppositionspartierna är vi, de övriga oppositionspartierna, är vi djupt kritiska till de massiva avräkningar som görs i biståndsbudgeten till formen för inhemskt flyktingmottagande i Sverige. Det är enligt oss ohederligt att slå mot hårt utsatta i behov av vår hjälp bara för att kunna syssla med en falsk plakatpolitik här i Sverige. Igår deltog jag i utgiftsområdesdebatten för migration här i kammaren. Jag belyste då den skeva fördelningen för ett år sedan av pengar och hur det här påverkar miljontals människor som är i behov av vår hjälp. Även om det då, om siffrorna jag tog upp då enbart rörde beräkningarna, så, som dock låg i underkant för 2016, så ser fördelningen idag liknande ut. Svensk flyktinghjälp beräknades då kosta 80 miljarder per år och skulle bidra till stöd för 78 000 människor. Samtidigt hade FN begärt 70 miljarder för att täcka sitt behov för cirka 12 miljoner flyktingar. Det fick bara ihop hälften, vilket innebär att svensk flyktinghjälp, som bara kunde nå en bråkdel av världens över 65 miljoner flyktingar, kostade mer än dubbelt så mycket som FNs globala behov. Det här förstår vem som helst att det här är inte riktigt okej. Med den här typen av fördelning, eller den här typen av fördelning, är i mitt tycke fullständigt galen. Med Sverigedemokraternas budget möjliggör vi resurser som skulle hjälpa miljontals fler människor än vad både regeringen och den så kallade oppositionen gör, trots att det på pappret är en mindre ram än regeringen. Vi satsar på de hårdast utsatta och vi förfinar inte statistiken genom att räkna in ofantliga belopp som idag dras av för flyktingmottagande i Sverige. Tack vare att vi prioriterar bistånd till mest fattiga och utsatta kan vi med andra ord göra ökningar till flera andra viktiga områden, så som flyktinghjälp, humanitärt bistånd, vattensanitet, hälsa och sjukvård samt jordbruk. Herr talman, utöver själva fördelningen av biståndet menar vi att det krävs ett antal andra förändringar i biståndspolitiken. Det kanske viktigaste är en mer noggrann kontroll över att biståndet används rätt och att man når önskat resultat. Regeringen bör upprätta en vitbok över hur stor del av det svenska bistånd som utställts till mottagarländer tidigare genom historien, utan att Sverige utvärderat vetenskapligt om medlen alls kommit till någon nytta, ska ses över. På så sätt möjliggör vi också en bättre transparens för våra medborgare. Utöver detta bör stickprovskontroller av svenska biståndsprojekt utföras med hjälp av randomiserade kontrollstudier och kvantitativa effektutvärderingar. Samtliga långsiktiga biståndsprojekt som visar sig sakna dessa utvärderingar bör på sikt avvecklas. En målsättning med svensk bistånd bör vara att förstärka länder som går i en positiv riktning. Det får inte löna sig att missköta landets ekonomi eller dess välfärdssatsningar eller bryta mot internationella konventioner om mänskliga rättigheter. Med denna princip är det viktigt att Sverige har ett flexibelt system för framförallt de minst utvecklade länderna, då kombinationen med de här kraven ofta blir svår. I dessa fall bör biståndet främst fördelas genom det civila samhället och inte genom dess regeringar. Och i det fall där mottagarländerna bryter mot grundläggande mänskliga rättigheter eller fungerar kontraproduktivt måste biståndet kunna fasas ut på ett effektivt sätt. Vårt stöd bör i första hand riktas mot absolut svagaste länderna. Sist men inte minst, herr talman, vill jag tydliggöra vikten av att ha möjligheten till att använda biståndet för att mottagarländer dels ska främja mänskliga rättigheter, men också uppfylla sina åtaganden gentemot sina egna medborgare. Vi har bland annat sett hur Afghanistans riksdag röstat emot återtagandet av egna medborgare från Sverige. Det här är oacceptabelt och regeringen bör vid behov kunna vidta åtgärder. Sverigedemokraterna står givetvis bakom samtliga SD-reservationer i betänkandet, men för tidsvinning skull yrkar jag enbart bifall till reservation 2 och 5.
Tack. Tack. På Markus Wiechels anförande har statsrådet Isabella Lövin, Miljöpartiet, Sofia Arkelsten, Moderaterna och Maria Andersson Willner, Socialdemokraterna, har begärt replik. Först går då repliken till statsrådet Isabella Lövin. Varsågod. Tack, herr talman, och tack Markus Wiechel för anförandet. Det var många ord i inledningsvis som jag verkligen instämmer i. Att vi har en väldigt svår situation i världen idag med människor som är oerhört utsatta för krig och konflikter och en strukturell fattigdom som de har mycket svårt att komma ur, utan att vi, de rika länderna, också hjälper till både med freds- och statsbyggande men också i de akuta behoven som så många har. 65 miljoner människor idag på flykt på grund av krig och konflikter som de överhuvudtaget inte kan rå för. 130 miljoner är i behovet av humanitär hjälp just nu. Vi har ett mycket ambitiöst bistånd och vi har också en ambitiös och generös flyktingpolitik där vi tar emot en del av dem som flyr från krig och konflikter. Och vi är väldigt stolta över att vi gör både och svaga människor ska inte ställas mot varandra i detta sammanhang. Jag är förvånad över dock när Michael Wiechel kommer med någon slags anklagelser om att svensk bistånd inte är kontrollerat och inte följer vetenskapliga utvärderingar. Vi har oerhört strikta krav på svensk bistånd och det följs upp kontinuerligt både det vi ger genom multilaterala organisationer och det vi ger via Sida och biståndsramen. Men SD vill sänka biståndet de kommande 4 åren med 10 miljarder kronor. 10 miljarder kronor. Och ni vill ge upp målet om 1% av BNI till bistånd. Och då måste jag fråga Markus Wiechel, var tänker Markus Wiechel skära ner? Och är det i skolor? Är det för sjukvård? Är det det långsiktiga fredsbyggande arbetet? Vad är det som kan gå bort? Vilka 10 miljarder tänker du skära bort? Markus Wiechel, varsågod. Tack, herr talman. Ja, för det första så gör inte vi några avräkningar, eller de avräkningar som regeringen gör. Vi minskar avräkningar med 90%. Och det kan vi göra just för att vi inte förespråkar samma politik som Isabella Lövin och övriga regeringen. Det här kan göra att vi kan satsa på andra områden, humanitärt stöd, vatten, sanitet, hälsa och så vidare och så vidare. Vi ger särskilda organisationer som World Food Program, UNICEF, UNHCR betydligt mer pengar än regeringen och kan därför hjälpa betydligt fler människor, även om vi har en minskad ram än regeringen. Och sen när det kommer till utvärderingar, självklart så jag skulle säga att Sverige ligger nog i framkant när det kommer till utvärderingar. Men det betyder inte att det är tillräckligt. Vi har sett hur pengar idag har slussats dels till ineffektiva projekt. Vi har sett hur det har gått till den palestinska myndigheten där förtryck sker dagligen gentemot kvinnor bland annat. Där indoktrinering av barn sker. Vi har sett hur pengar indirekt har gått till terroristorganisationer. Och hur regeringen än idag ger pengar till organisationer som Islamic Relief, en del av muslimska brödraskapet. Förra året så gav regeringen dessutom pengar till Syrian Recovery Trust Fund, en organisation som också är kopplad till radikala islamistiska och salafistiska rörelser i Syrien. Tack, herr talman. Tack, statsrådet, varsågod. Det är en märklig detaljnivå som Markus Wiechel går in på här nu, men jag kan garantera att det stöd som ges till palestinska myndigheten, den går via EU:s mekanism för stöd till Palestina. Och även Islamic Relief är en organisation som är godkänd av EU och andra aktörer, så de här beskyllningarna låter väldigt, väldigt märkliga som Markus Wiechel står upp här och säger. Men det är bra för att försöka undkomma frågan vad
de 10 miljarderna kommande år ska tas ifrån. Knappast från de här mycket marginella stöden som går via de här, i de här kanalerna som Markus Wiechel tittar på. Markus Wiechel var också inne på att vi måste ta hårdare tag emot Afghanistan. Och jag undrar vad som åsyftas. Är det de 68 000 barnen som går i skolan i Afghanistan tack vare Svenska Afghanistan-kommittén? Är det någonting ditåt Markus Wiechel tänker att vi ska villkora biståndet med att Afghanistans regering ska uppträda på ett visst sätt? Eller hur är det du tänker? Vi är väldigt noga med att vi ska ha ett långsiktigt kvalitativt bistånd som ger goda resultat, och det ska vara obundet. Och det är inte så att vi någonsin ger bistånd utan att ha mycket noggrann uppföljning på att demokrati och mänskliga rättigheter respekteras och att det ska vara så effektivt som möjligt. Och att komma och kräva olika saker från olika regeringar i ett väldigt fattigt och skört land, det har gett mycket dåliga resultat genom historien. Och det är ju någonting som de här vetenskapliga utvärderingarna är väldigt klara med när man visar på det. Men de 10 miljarderna de kommande 4 åren, det räcker inte att prata om avräkningarna. Det är faktiskt mycket, mycket större belopp som Markus Wiechel tänker ta bort. Ska det bara gå till filtar i flyktingläger? Tack. Markus Wiechel, varsågod. Tack, herr talman. Ja, EUs mekanism eller EUs godkännande ger inte särskilt mycket för det, kan jag lova. Vi har tydliga bevis på de kopplingar som finns mellan radikala islamistiska organisationer och Islamic Relief, som faktiskt är en del av det muslimska brödraskapet. Det finns liksom inget tvivel om det. Och trots det så väljer regeringen att fortsätta slussa pengar till sådana rörelser. Det skulle jag kalla kontraproduktivt. Sen är det så att vi har, när man har räknat klart det här, så har vi en ram på 0,84% av biståndsbudgeten. Inte mindre än så. Afghanistan. Det jag nämnde i mitt anförande var att det är viktigt att regeringen har en möjlighet att agera om så krävs. Nu får vi se hur Afghanistan hanterar den här situationen med återtagande. Men faktum är att, låt säga att de inte tar sitt ansvar för sina egna medborgare, vilket alla stater bör göra, då måste regeringen kunna vidta åtgärder. Då syftar jag inte på att dra bort humanitärt bistånd eller stöd till UNICEF eller skolor i Afghanistan. Då syftar jag till direkt stöd till regeringen. Det vi måste fokusera på då är att stötta civilsamhället fortfarande i Afghanistan där det finns behov. Men att ge stöd till regeringen, där kanske regeringen ska tänka efter om det är så att man behöver vidta andra åtgärder. Tack, herr talman. Tack. Nästa replik ber till Sofia Arkelsten, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Det är spännande att höra Sverigedemokraterna i en sån här typ av debatt. Sverigedemokraterna har ju lite som politisk idé att vara emot internationella samarbeten som EU, som ni vill gå ur. NATO, som ni inte ens vill gå in i. Och lite sådär. Så jag tänkte fråga, eftersom biståndet är en global angelägenhet, och då undrar jag lite vilka andra aktörer som SD vill samarbeta med. Är det FN? Är det liksom godkänt EU? Hur ska vi göra med EU-samarbetet när det gäller bistånd? Gates Foundation, religiösa aktörer. Hur ser tänket ut med biståndssamarbetet? Tack. Jag var klar. Markus Wiechel, varsågod. Tack, herr talman. Och tack för frågan. Samarbeten är bara positivt. Jag och Sverigedemokraterna är väldigt positiva till alla former av internationella samarbeten. Det vi ställer oss emot när det kommer till EU exempelvis, det är överstatlighet. Där man inskränker olika länders nationella självbestämmelse och möjlighet att påverka, eller för medborgare i olika länder att påverka sina egna liv genom beslutsfattarna då. Men när det kommer till organisationer runt om i världen så finns det flera organisationer som är bra. Personligen och även partiet ser FN som en väldigt, väldigt viktig aktör när det kommer till internationella samarbeten, när det kommer till stöd till utsatta människor framför allt. Vilket också är ett av skälen till att vi
vill öka anslagen kraftigt till organisationer som UNICEF och UNHCR. Sen ser vi också viktiga aktörer i exempelvis Syrien och Irak, personer eller organisationer som jobbar i konfliktområdena. Vi har den syrianska kyrkan exempelvis, olika syrianska församlingar som stöttar utsatta, inte bara kristna utan alla människor som behöver hjälp. Men det här är organisationer som kan bidra med stöd i de svåraste eller i de mest komplicerade områdena. Och så självklart så är det här organisationer vi ser som väldigt positiva och att samarbeta med. Tack. Tack. Sofia Arkelsten, varsågod. Tack, herr talman. Bilden av SD är ju radikalt annorlunda med synen på samarbete för oss som arbetar med er varje dag och vi sitter i samma utskott och så. För det skaver lite när Markus Wiechel beskriver att SD gärna vill samarbeta när ni generellt är emot allting som rör bistånd på EU-nivå. Alltså det samarbete som vi gör inom Europa när det gäller bistånd. Men jag har en annan lite mer teknisk fråga då. Hur ser ni på olika typer av bistånd? För det är knepigt att läsa ut ur er motion. Det som förenar MP och SD kan ju också vara det här skepticismen mot vaccin till exempel. Uppfattar du att vaccin är ett bra bistånd? Uppfattar ni att SRHR, sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, är bra bistånd? Aborträttigheternas värnande till exempel. Är det också någonting som ni tycker ska ingå i biståndet? Tack. Tack, Markus Wiechel. Tack, herr talman. Ja, bistånd på EU-nivå, om vi tittar på den frågan, så handlar det om att även där, precis som när det kommer till andra EU-relaterade frågor, så anser vi att vi kan bäst sköta det här i Sverige. Vi behöver inte EU för att kunna hantera vår biståndspolitik eller fördela de pengar som vi önskar ska gå till biståndet. Så det kan vi sköta bättre själva. Och sen ska vi vara generösa och vi kan givetvis ha olika samarbeten med andra länder, kanske för att effektivisera biståndet eller liknande. Men vi sköter det bäst i vårt egna land, precis som andra länder. Och sen har vi FN då som sagt är ett betydligt bättre internationellt organ för att slussa vidare pengar. Nu glömde jag nästan här vad det var du frågade om. Just det, fördelningar. Ja, precis som jag var inne på tidigare också i mitt anförande, så är vårt huvudsakliga fokus de mest utsatta. Det handlar framförallt om humanitärt stöd, det handlar om satsningar på vattensanitet, på hygien, på hälsa och den sortens stöd. Det som är mindre lyckat i många sammanhang, det är direkta stöd till olika stater där man inte har rätt kontroll på vart pengarna går. Tack. Tack. Nästa replik har begärts av Maria Andersson Willner, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Sverigedemokraternas paradgren är inte internationell solidaritet. Sverigedemokraterna pratar om behov i världen och i närområdet kring de omfattande och omänskliga katastrofer för mänskligheten vi ser idag. Sen skär de kraftigt ner på biståndet. Totalt minskar de biståndsramen med 10 miljarder på 4 år. Hur menar Markus Wiechel att Sverige ska vara med och ta ansvar för utvecklingen i världen när behoven ökar men Sverigedemokraternas engagemang minskar? Tack, Markus Wiechel. Tack, herr talman. Än en gång så tycker jag det här är lite missvisande retorik här, för att Sverigedemokraterna lägger betydligt mer än regeringen på internationellt bistånd. 9 miljarder mer än regeringen på internationellt eller på humanitärt stöd till olika organisationer. Och det är det som är lite märkligt då, för att regeringen använder sig av flyktingsituationen i Sverige, av flyktingkostnader i Sverige för att höja sitt bistånd. Vi lägger 0,84% av biståndet, vilket är en bra bit över FN:s rekommenderade nivå på 0,75%. Och när det kommer till internationellt stöd så önskar vi bidra till en positiv utveckling, inte bara genom bistånd utan också genom att främja internationell handel, inte minst med fattiga delar av världen, med fattiga regioner, men också tillåta människor och länder framförallt att kunna styra sig själva. Vi vill inte att några organisationer som EU, som vi var uppe på tidigare, ska hålla på att bestämma över andra. Tack. Tack. Maria Andersson Willner, varsågod. Tack.
Vi nöjer oss inte med en kvantitativ målsättning utan fäster större fokus vid kvalitet och ett bistånd som är inriktat på effektivitet och resultat med de mest utsatta människorna i fokus. Bistånd ska vara till för en positiv utveckling i mottagarlandet och inte för att givarländer ska nå kvantitativa målsättningar. Detta är ett direkt citat från Sverigedemokraternas särskilda yttrande. Samtidigt ifrågasätter ni hela det svenska biståndet på grund av att det inte utvärderats kvantitativt. Vad menar ni egentligen? Är det kvalitet som ska vara styrande eller är det så att ni nöjer er med att Sverige når kvantitativa målsättningar? Tack, Markus Wiechel. Tack, herr talman. Det här med kvantitet kan tolkas på flera olika sätt förvisso. Så på så sätt så förstår jag frågeställningen. Regeringen använder sig till stor del av kvantitet när man hela tiden pekar på hur mycket man lägger inom biståndsramen. Och då bortser man från att uppemot 30% av biståndsbudgeten försvinner till inhemska invandringsrelaterade kostnader. Och det här är ingen kvalitet utan det handlar då bara om kvantitet. Vi fokuserar på kvalitet där vi satsar på de människor som behöver hjälp, på de människor som finns runt i världen som idag inte har rent vatten eller mat för dagen. Och det är det vi menar då med kvalitet framför kvantitet. Och sen kan man ju också se om man åker runt till Turkiet, Jordanien, Libanon och så vidare och pratar med dem som är på plats. Är det så att de önskar kvalitet hos dem eller kvantitet? Generellt. Så jag tror nog att de flesta önskar att man kan hjälpa så många som möjligt till det bästa priset som möjligt. Tack. Tack. Replikskiftena med anledning av Markus Wiechels anförande därmed avslutade och kammaren återgår till talarlistan. Och nästa talare är Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. I de här mörka dagarna så finns det också behov för oss att se perspektiv på utveckling. Vi kan se tillbaka på millenniemålen som en framgång. För där lyckades världen fokusera sina utvecklingsinsatser. På 15 år klarade vi av att halvera fattigdomen. Då hade vi 8 mål. Vi har nu enats om Agenda 2030 och gått från 8 till 18. Även här, herr talman, kommer det att behövas ett tydligt fokus, inte minst från svensk sida. Om vi ska klara att utrota fattigdomen så måste vi vara fokuserade. Världens fattigaste koncentreras till vissa delar av världen. 2011 så fanns 60% i 5 länder. Talman, grundläggande utbildning är också ett område centralt för att nå förändring som frigör människor. Och här kan vi också se att vi lyckats under millenniemålens arbete att nå framgång. Läskunnigheten för barn 15-24 år låg på 91%. Barnadödligheten har halverats, mödradödligheten har gått ner. Så när vi tittar tillbaka på 2015, året då millenniemålen skulle nås, så kunde vi ju också se att vi inte bara hade lyckats i vårt arbete globalt, utan också lyckades enas om fortsättningen, både med de globala utvecklingsmålen och med klimatavtalet i Paris. Förändrade förutsättningar för vårt arbete framåt föreligger därmed. Från Centerpartiets sida så vill vi se att svensk bistånd ska uppnå både mervärde och resultat. Vi är tydliga med målsättningen om 1% av BNI. Vi är tydliga med att det ska vara en i huvudsak obundet bistånd. Vi tycker det är viktigt med DAC-reglerna och att DAC-reglerna hävdas. Och vi har ett fokus med sikte på att 2030 måste vi ha lyckats med att göra både områden och länder biståndsoberoende.
Biståndet kompletterar och i bästa fall så ska det också generera resurser för hållbar utveckling. För vi ser att det krävs mycket mer än vad biståndet i sig klarar att åstadkomma på den globala arenan om vi ska nå målen om Agenda 2030. Utrota fattigdomen kräver ökat fokus, som jag tidigare nämnt, på de minst utvecklade och fattigaste människorna. Och från vår sida så är det naturligtvis helt centralt då att vi tar fasta på också klimatavtalet. Därför vi vet att om vi inte lyckas vända och möta klimatutmaningarna så riskerar vi de insatser som vi har gjort så här långt när det gäller biståndet. Så därför är det centralt att vi fortsatt har ett klimatfokus. Vi vill också stärka demokrati och jämställdhet, öka respekt för mänskliga rättigheter. Centrala punkter för vårt svenska bistånd där vi brukar vara rätt överens. Men vi ser att det är en oroande utveckling på demokratiområdet, herr talman. Demokratiindex visar att vi nu tappar kraft globalt. Allt fler länder stryper det civila samhället, yttrande- och pressfrihet, oliktänkande fängslas. Oavsett om det är religiös, etnisk, politisk eller hur man vill leva sitt liv som är grunden för detta. Ofriheten växer alltså, och då är det viktigt att Sverige fortsatt stödjer frihetskämpar. Vi ska vara en humanitär stormakt, och är det. Men då måste vi inte bara se på att lösa eller att förebygga. Vi måste också återuppbygga. Därför utan att återuppbygga efter kriser och konflikter så kommer vi inte att vara förebyggande, utan då bäddar vi för nästa konflikt. Så därför är återuppbyggnadsprofilen viktig för vår del. Vi noterar att regeringen valde att inte omprioritera när man drog in resurser förra året, och när man nu å andra sidan kan tillföra mer pengar på grund av att flyktingavräkningarna minskar, så används de pengarna bara för att återföra till tidigare löften. Annars så hade det funnits resurser för att kunna öka också de humanitära insatserna, till exempel till UNHCR på det området. Talman, jag vill också på den stund som är kvar förstärka bilden när det gäller biståndets uppdrag att bidra till förbättrad miljö. Från Centerpartiets sida så har vi i vår budget, som ju nu inte är föremål för ställningstagande på grund av rambeslut redan tagits, men vi har i alla fall pekat på och velat föreslå 500 miljoner nya medel till den gröna fonden för att stödja insatser för att anpassa länder, minska sårbarheten bland människor. Och det är naturligtvis en fokus som vi ser i den afrikanska kontexten när det gäller just de insatserna. Inte minst då sedan åtgärder för att ta med hela samhället, inkluderande samhället. Och där är landsbygdsdelarna med jordbruket och jordbrukets förutsättningar att växa en viktig del. Både för att utrota hunger, för att nå jämställdhet och för att nå en inkluderande fattigdomsbekämpning. Och herr talman, med tanke på tiden så vill jag bara understryka att vi står naturligtvis bakom hela vår budget. Men jag yrkar här bifall till reservation 6 under punkt 4 gällande prioriteringarna av biståndet. Tack. Tack. Nästa talare är Hans Linde, Vänsterpartiet. Tack, herr talman. Idag kommer 34 000 kvinnor, barn och män tvingas lämna sina hem. Idag tvingas de ansluta sig till de 65 miljoner människor som redan lever på flykt. Idag kommer också 17 000 barn dö för att de har fyllt 5 år. Och de kommer dö alldeles i onödan. Idag kommer också 800 kvinnor och flickor dö på grund av att de har blivit gravida. Och det är ju inte graviditet en sjukdom. De kommer dö därför att de har förvägrats rätten till sin kropp, till sin sexualitet och sin reproduktion. Utvecklingsutmaningarna är många och de är stora. Samtidigt saknas det ju inte resurser.
Vi har aldrig i mänsklighetens historia varit rikare än vi är just nu, men våra resurser är så djupt orättvist fördelade. Den rikaste procenten av jordens befolkning äger lika mycket som resterande 99%. 85 personer äger lika mycket som de 3,5 miljarderna fattigaste. Det är som att Moderaternas riksdagsgrupp tillsammans skulle äga lika mycket som den samlade befolkningen i Kina, Indien, USA och Brasilien tillsammans. När vi får rapporter om det obeskrivliga mänskliga lidandet i Aleppo och om värmerekorden på Arktis, då är det lätt att känna uppgivenhet. Men i det tysta, långt bort från medias strålkastarljus, så går kvinnor och män ihop för förändring. Och då inte sällan så lyckas de också med förändra sin verklighet och göra det med stor framgång. Trots det eskalerade våldet i Afghanistan får just nu 65 000 barn, 62% av dem flickor, just nu utbildning i Svenska Afghanistankommitténs skolor. Allt för många av de här flickorna är de första flickorna i sina familjer som får en möjlighet att lära sig läsa och skriva. Inne i kriget i Syrien så ser Lama Mokea och hennes kollegor och organisationen Syrian Family Planning Association till att kvinnor och flickor får tillgång till preventivmedel och mödravård. Sen kriget inleddes har de startat 74 nya mobila kliniker. I Burkina Faso så arbetar just nu det första demokratiskt valda parlamentet. De kunde väljas efter att befolkningen avsatte den auktoritära presidenten Blaise Compaoré efter 27 år vid makten. Och man därefter sen lyckades också undanvärja en militärkupp. I Colombia så är man på väg mot fred efter decennier av blodigt inbördeskrig. Mozambique har infört rätt till abort. Argentina har infört världens mest progressiva könstillhörighetslagstiftning för transpersoner. I Zambia får äldre för första gången någonsin rätt till en pension. Textilarbetare i Bangladesh, hbtq-personer i Uganda, journalister i Honduras. De väntar inte på att vi ska befria dem. De kämpar redan varje dag för förändring. Men de behöver vårt stöd och de behöver vår solidaritet. I 62 år har Sverige bedrivit statligt bistånd. Våra misslyckanden och våra framgångar har lärt oss vad som fungerar och vad som inte fungerar. Vårt utvecklingsarbete kan inte ensamt rädda världen. Men det är ett av våra viktigaste verktyg för att understödja arbete för demokrati, för social rättvisa, för jämställdhet och hållbar utveckling som redan bedrivs runt om i världen. För vår historia här i Sverige visar att vårt bistånd rätt utformat kan göra skillnad, kan bidra till förändring. Det är därför också vi i Vänsterpartiet är biståndsvänner. Vi vill se ett högt bistånd, svensk bistånd av hög kvalitet. Därför har vi försvarat 1%-målet och aktivt drivit på i förhandlingarna med regeringen för att minska avräkningarna 2017. Jag måste nog också erkänna att Vänsterpartiet hade önskat att vi lyckats minska avräkningarna ännu betydligt mer än vad som nu finns i den budget som ligger på riksdagens bord. I grunden handlar det om att vi vill se en svensk utvecklingspolitik som är långsiktig, som är samstämmig och som är förutsägbar. Det handlar om ett svenskt bistånd som tar sin utgångspunkt i behov och önskemål hos de som känner fattigdomen, förtrycket och orättvisorna i sin vardag. När starka krafter nu vill urholka biståndet, bland annat genom att låta finansiera militära utgifter med bistånd eller genom att använda bistånd som påtryckningsmedel för att tvinga länder i syd att ta tillbaka deporterade flyktingar, så behöver vi bli än tydligare med att vi måste värna biståndet. Här välkomnar jag de tydliga besked som Isabella Lövin gav förra veckan vid biståndseffektivitetstoppmötet i Nairobi. Sedan 2012 har 90 länder infört lagstiftning som begränsar friheten för det civila samhället. I en tid då utrymmet för det civila samhället krymper, då behöver vi vara än tydligare med vårt stöd. Både runt om i världen och här hemma i Sverige. Vi ser också hur sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter attackeras världen över och att allt för få givare är beredda att ta strid för SRHR-frågorna. Jag är också glad att Vänsterpartiet och regeringen har varit överens om att Sverige ska ge Globala fonden ett nytt omfattande löfte för de kommande 3 åren. Jag tror samtidigt, avslutningsvis, att vi måste vara beredda under det kommande året att kraftigt öka vårt stöd just till SRHR-arbetet efter utfallet i det amerikanska presidentvalet. Vi ser nu en amerikansk konservativ administration komma på plats. En administration som troligtvis kraftigt kommer att attackera och undergräva stödet till mödravård,
till preventivmedel, till sexualupplysning, till kvinnors rätt till sin egen kropp. Då måste vi från svensk sida också vara beredd att kliva fram och öka vårt stöd till organisationer som UNFPA och IPPF. Därför, herr talman, vill jag yrka bifall till reservation 7. Tack. Tack. Nästa talare är Birgitta Olsson, Liberalerna. Varsågod. Herr talman, jag vill yrka bifall till Liberalernas reservation 8 inledningsvis. Jag besökte Polens huvudstad Warszawa i helgen tillsammans med europeiska liberaler där vi skulle kraftsamla för att utarbeta strategier för att stoppa den snabbt spridande populismen i Europa och världen. Jag och alla ni här i kammaren minns när kommunismen hade Polen i sitt grepp och sedan också när Öst- och Centraleuropa demokratiserades. När planekonomi byttes mot marknad och när munkavlen byttes mot yttrandefrihet. Vi vet hur viktigt det var för polska liberaler och socialdemokrater som trotsade regimen att känna att de hade vårt stöd. Att det fanns likasinnade på andra sidan järnridån som ropade att ett annat samhälle faktiskt var möjligt. Vi vet att demokrati växer inte av sig självt. Det ser vi i Polen idag och på många andra platser i världen. Vi ser det också i historien. Hur demokratin är en trädgård som ständigt måste vattnas. Utan demokrater på plats så kan ingenting växa. Därför vill vi liberaler att Sverige som ett av allt färre progressiva länder i världen sätter demokratisering som ett överordnat mål i utrikes- och biståndspolitiken. Och jag vill att Isabella Lövin och Margot Wallström driver på för att EU:s biståndsstrategier får ett ökat fokus på demokratiinsatser och stöder de goda initiativ som tagits. Ett sådant exempel är EU:s mekanism för människorättsförsvarare som kommer att kunna ge ett både akut och långsiktigt stöd med allt från fysisk skydd till nätverksetablering till riskutsatta människorättsaktivister i hela världen. Jag vill också att den rödgröna regeringen ger de svenska utlandsmyndigheterna i uppgift att tydligare prioritera arbetet för att främja demokrati och mänskliga rättigheter. Den svenska rösten utomlands måste verka för att liberala värderingar blir starkare och inte bara nationella intressen. Vi behöver fler modiga frihetsprojekt för att stötta människor i diktaturer och auktoritära stater så att alla där kan få tycka, tänka och tro fritt. Och så snart som möjligt så hoppas jag att regeringen kommer tillsätta en utredning för att lägga fram då en samlad agenda för svensk stöd till just demokratiaktivister. När jag satt i alliansregeringen som minister bland annat så öppnade vi tillsammans med kollegor den svenska ambassaden i Havana där ett internetcafé för dissidenter och andra som ville ta del av just osensurerad information. Caféet var vid sidan med det amerikanska konsulatet, en av de få platser där kubaner faktiskt kunde kommunicera fritt. Och därför är jag besviken över att regeringen har ställt sig bakom EU:s avtal med kommunistdiktaturen Kuba. Den här processen har saknat insyn helt från demokratiska krafterna på plats i landet och en del centrala krav har mjukats upp. Herr talman, i den fattiga delen av världen så är bristen på reformer ett större problem än bristen på resurser. De lagstiftade församlingarna i länderna måste själva också agera för att just städa bort korruption och också liberalisera ekonomin. Vi liberaler tycker det är allmänt känt att stater som genomför demokratiska reformer främjar mänskliga rättigheter, jämställdhet och öppenhet och som minskar korruption ska belönas för detta i biståndet. Vi bör också från svensk sida kunna låna ut våra duktiga svenska tjänstemän mycket oftare för att hjälpa till och bygga en god förvaltning. Ett land jag vill lyfta här är Tunisien. De har antagit en feministisk konstitution. De har genomfört fria val. Läskunnigheten är hög och ekonomin är regionens mest välutvecklade. Den unga befolkningen längtar verkligen efter frihet. Under 2015 så gick landet till att vara fritt in i Freedom House och det här måste vi bevaka och bejaka. Vi vet också nu att samtidigt är det problem med att Tunisien är det land där det får flest människor åker för att ansluta sig till Daesh. Och det är en stor utmaning. Därför är det nu enligt DAC-reglerna möjligt att använda biståndsmedel för just förebyggande arbete mot våldsbejakande extremism.
Här tycker vi liberaler att Tunisien ska bli ett pilotprojekt som sedan kan appliceras på andra länder för att hjälpa dem mot den tilltagande radikaliseringen. Den moderna terrorismen, den är gränslös. Rekryteringen kan ske i ett land, attentatet utföras i ett annat och basen etableras i ytterligare ett. Här är det viktigt att skapa en stor strategi. Och därför så fördubblar vi stödet till Tunisien exempelvis i vår budgetmotion. Herr talman, stater som inskränker mänskliga rättigheter ska fasas ut från svenskt bilateralt bistånd. Det långsiktiga stödet i sådana länder ska gå via civilsamhälle, demokratisk opposition eller internationella organisationer. Sverige måste därför bland annat ha en mycket tuffare politik mot den palestinska myndigheten. Vi ser där hur kvinnor kränks, homosexuella och oliktänkande dagligen. Och det har inte hållits ett val på över ett decennium. Sverige måste också driva de frågor som är politiskt känsliga globalt. Det kan vara hbtq-personers rättigheter, men också abortfrågan. Vi vet att presidentkandidaten Hillary Clinton, hon talade om att vikten att ge våldtäktsoffer tillgång till säkra abort, exempelvis i krigszoner. Nu fick USA istället en mycket populistisk konservativ president, och då är det speciellt viktigt att Sverige och andra länder bygger allianser. Ett barn, en lärare, en penna kan förändra världen, sa 19-åriga Malala Yousafzai som sköts i huvudet av talibanerna för att hon ville gå i skolan. I bara var femte av världens länder så är det lika många flickor som pojkar som inskrivna i skolan. Därför måste utbildningsbeståndet prioriteras. Det påverkar nämligen nästa generation. Herr talman, den som förlorar sin historia förlorar också sig själv. Därför är det viktigt, inte minst för den västerländska civilisationen, att se till att det som har rivits ner under Daesh period och massvåld i Mellanöstern också byggs upp nu igen. Förstörelse av kulturarv är en självklar del av varje totalitär ideologi. Inget folkmord är fullbordad utan kulturell rensning. Så därför vill vi också prioritera det. Fru biståndsminister Isabel Lövin, vi vet i höstas så dömde ICC för första gången förstörelse av kulturarv som ett just ett krigsbrott. Och det är också något som vi önskar att detta prioriteras i biståndet på ett mycket, mycket, mycket skarpare sätt. Herr talman, avslutningsvis. Vi lever i en väldigt märklig tid. Det är inte bara utifrån liberala principer och kosmopolitiska övertygelser som det är rätt att stödja de goda krafterna som risk för livet kämpar för demokrati. I dagens värld är det också en ren överlevnadsstrategi. Tack. Nästa talare är Sofia Damm, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, det är onekligen en dyster bild av världen som målas upp i dagens debatt. När jag förberedde mig inför detta anförande var min ursprungstanke att jag skulle inleda med att lyfta allt det där positiva. Påvisa att biståndet verkligen gjort skillnad. Hur vi kan se en förbättrad tillgång till rent vatten. Hur barnadödligheten har minskat. Hur fler barn har möjlighet att gå i skolan. För självklart så finns alla dessa ljusglimtar. Biståndet räddar liv. Men när en värld brinner, när despoter som förtrycker och förföljer den egna befolkningen bara blir fler och fler. När bilderna på barn som lider, barn som dör i östra Aleppo, i Mosul och i andra delar av världen aldrig tycks ta slut. Då är det inte läge att bara betona att Sverige minsann är en humanitär stormakt. Eller slå oss för bröstet för att i alla fall vi lever upp till våra globala åtaganden i en värld som brinner. Jag menar inte att vi inte ska vara stolta över framgångar eller tappa gnistan för att göra världen bättre. Varje mun som mättas, varje kvinna som kommer in på arbetsmarknaden, varje individ som tillåts älska den vill, tillåts att tänka, skriva, tala, rösta och be fritt. Det är en framgång och därmed söker också chanserna till utveckling. Men jag menar att i den världsutveckling vi nu ser, när behoven är så enorma, så är det kanske viktigare än någonsin att se till att prioriteringarna är så väl avvägda som det bara går. Frågan vi bör fokusera på är vilken roll kan och ska Sverige spela i en värld som brinner. Kristdemokraterna delar regeringens syn när det gäller hur mycket medel som bör gå till utgiftsområdet 7, internationellt bistånd. Men däremot hade vi velat se några andra prioriteringar inom budgeten. Och det är just dessa som jag nu kommer att redogöra för. För det första, herr talman, så gör det rådande världsläget att vi i vårt budgetförslag avsätter mer av den svenska biståndsbudgeten till humanitära hjälpinsatser.
Detta för att bidra till att skapa trygghet och framtidstro för än fler medmänniskor som nu flyr för sina liv. Och förutom att kraftsamla stöd till de stora internationella organisationerna såsom UNHCR, World Food Program och UNICEF, det vill säga de organ som har störst verksamhet bland flyktingar och som arbetar med barns säkerhet och rättigheter, så anser vi också att regeringen måste vara än mer kreativ med att nå fram med hjälpen. På grund av väpnade strider eller diktaturregimer ser vi att det inte är möjligt att nå fram med bistånd via officiella kanaler. Vi föreslår därför i vår motion att det civila samhället i form av mindre frivilliga organisationer och samfund som ofta har kontakter och direkta distributionssystem bör nyttjas betydligt mer. De arbetar i den direkta frontlinjen i katastrofområdet, har ofta mycket bra lokalkännedom och de finns på plats mer långsiktigt. För det andra, herr talman, Kristdemokraterna vill se ett än tydligare fokus på att stärka demokratiutvecklingen och öka respekten för mänskliga fri- och rättigheter. Det är minst sagt tragiskt att se hur friheten och demokratin i världen är på stark tillbakagång. Hur maktfullkomliga ledare klamrar sig fast vid makten i land efter land. Castro, Mugabe, Abbas. Vi håller alla andan inför december här om Kabila som inte verkar vilja rucka på sig i Kongo. Och det har sagts många gånger, men det tål att upprepas. Demokrati är den bästa garanten för fred och säkerhet. Demokrati och krig är inte mot varandra och det är bara med varaktig och stabil demokrati som grund som en social och ekonomisk utveckling kan få ett hållbart fäste i samhällen. Sverige ska stödja demokratikämpar och verka för stärkt yttrandefrihet och tankefrihet i länder där den så hårt begränsas. Flera av det civila samhällets organisationer arbetar särskilt för att stödja oppositionella grupper i repressiva stater runt om i världen. Och detta är ett arbete som är oerhört betydelsefullt för de enskilda som dagligen riskerar både sitt eget och familjens liv och säkerhet just för att stå upp för dessa fri- och rättigheter. Därför föreslår Kristdemokraterna i sin motion att vi vill instifta en frihetsfond som ska kunna fungera lite mer flexibelt för att ge stöd till de som kämpar så att de kan verka och leva mer värdigt. I historien har vi sett att enskilda personer kan spela en avgörande roll för utvecklingen i ett land. Många gånger får de och deras familjer som sagt betala ett oerhört högt pris för detta. Herr talman, hälsoinsatser är ofta mätbara. Millenniemålen visar också att detta är ett bistånd som gett väldigt stort resultat. Barnadödligheten har minskat från drygt 12 miljoner år 1990 till 6,6 miljoner 2014. Till stor del tack vare satsningar på vaccinationsprogram, insatser mot malaria och ökad tillgång till rent vatten. Men fortfarande, som har nämnts här tidigare i debatten, dör omkring 18 000 barn under 5 år varje dag. Alltså, det är inte värdigt mänskligheten 2016. Det är inte rimligt att barn i vår tid ska mista livet i relativt enkla sjukdomar, diarré, lunginflammation. Vi har idag alla möjligheter att minska barnadödligheten som till stor del beror på väldigt basala, förhållandevis enkla avhjälpta brister i miljön runt barnen. Och vaccinationsprogram har visat sig vara ett mycket effektivt bistånd som bokstavligen räddar liv. Och därför anser Kristdemokraterna att stödet till den globala fonden och till vaccinalliansen Gavi bör höjas. En förbättrad mödrahälsa kräver däremot mer långsiktigt arbete. Det behövs fler utbildade barnmorskor på plats i länderna och det avhjälper en stor del av problemen. Men för verklig förändring för kvinnors och flickors situation krävs i många fall förändrade strukturer och värderingar. Många svåra skador och dödsfall sker i samband med förlossning för att modern varit allt för ung för att kroppen skulle klara av en graviditet eller förlossning. Sedvänjan att unga flickor gifts bort måste aktivt motverkas på ett kulturellt och värderingsmässigt plan för att mödradödligheten ska kunna minska. Herr talman, det budgetområde vi debatterar idag vållar sällan väldigt stor debatt bland oss givetvis, men inte bland Sveriges invånare. Det blir sällan en het valfråga eller kommer upp i tv-debatterna. Jag tror inte detta beror på att människor inte är intresserade av att göra världen bättre. Jag tror däremot att man vill kunna förlita sig på att en skattemedel används på ett så klokt sätt som möjligt. I tider då miljontals människor flyr från korrupta och diktatoriska regimer så tror jag att vi också måste börja fråga oss än mer vilket ansvar länders ledare har för att bistå den egna befolkningen och hur vi kan göra för att sätta press. Och vi har också ett stort ansvar att se till att vi bedriver ett kvalitativt bistånd. Jag
ställer mig givetvis bakom Kristdemokraternas reservationer, men för tids vinning så yrkar jag bifall till nummer 9. Tack så mycket. Tack. Nästa talare är Maria Andersson Wilner, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman. Bistånd handlar inte om 1% av BNI. 46,1 miljarder i biståndsram, 29 samarbetsländer eller 20,1 miljarder kronor till Sida. Bistånd handlar om solidaritet och ansvar. Bistånd handlar om praktisk solidaritet mellan rik och fattig, mellan den som har och den som inte har. Människors vardag skiljer sig åt. Fattigdom och umbärande kan inte mätas. Att vara fattig är tufft i Sverige. Att vara sjuk eller arbetslös är tufft i Sverige. Men om Sverige hade varit Zambia hade 398 kvinnor dött varje år i samband med graviditet eller förlossning. I Zambia är mödradödligheten 398 per 100 000 födslar. Men 2007 var mödradödligheten 591 per 100 000 födslar. Genom långsiktigt hälsobistånd till Zambia har Sverige kunnat bidra till den minskningen. Det är det bistånd handlar om. Flera humanitära konflikter har förvärrats under 2016 och antalet människor som flytt till följd av konflikter, naturkatastrofer och fattigdom har ökat kraftigt. De humanitära behoven i världen är historiskt stora och det humanitära systemet är mycket ansträngt. I spillrorna av de samhällen som ödeläggs av krig, väpnade konflikter eller naturkatastrofer har det humanitära biståndet bidragit till att rädda liv och hindra omedelbar mänsklig nöd. Regeringen har särskilt pekat ut kvinnor och flickor som målgrupp för det humanitära arbetet. Sverige måste fortsätta att aktivt driva SRHR-frågorna inom ramen för humanitära insatser. Sverige bör också ge ökat fokus till genusfrågor och skyddsfrågor inom det humanitära biståndet. Herr talman, utrikesminister Margot Wallström tog i utrikesdeklarationen upp vikten av att svensk utrikespolitik driver på för en starkare koppling mellan utveckling och fred och att vi ökar fokus på förebyggande av konflikt. Det blir en ond cirkel mellan väpnat våld och underutveckling. Inga varaktiga framsteg kan nås i ett samhälle präglat av våld, konflikt och hot om våld. Väpnat våld och den okontrollerade spridningen av små och lätta vapen är ett hinder för hållbar utveckling. Som FN:s generalsekreterare konstaterade förra året är tillgången till små och lätta vapen en grundförutsättning för och en faktor som multiplicerar konflikt och våld. Utöver mänskligt lidande vållar små och lätta vapen omfattande ekonomiska och sociala kostnader som hindrar länder från att utvecklas. I Guatemala har FN:s utvecklingsprogram UNDP visat att kostnaderna för väpnat våld vissa år uppgår till 10% av bruttonationalprodukten. Väpnat våld kostar Afrika cirka 18 miljarder dollar per år. Dessa resurser skulle istället kunna användas för att stödja utvecklingen i dessa länder och för att bygga upp samhällen med tillgång till skola, vård, infrastruktur och vatten. Biståndsorganisationer vittnar om hur vapnen försvårar deras vardag och deras dagliga arbete. Hur vapnen hindrar tillträde och möjlighet att ge stöd och leverera bistånd till utsatta människor. Arbetet mot väpnat våld är därmed inte enbart en fråga om mänsklig säkerhet och hållbar utveckling. Att kunna försäkra oss om att biståndet når fram och får hållbara resultat, det handlar helt enkelt om kostnadseffektivitet. Med den svenska regeringens prioritering av fred, säkerhet och konfliktförebyggande inom utvecklingssamarbetet kan vi vara ledande i den här frågan. Svenskt utvecklingssamarbete ska bidra till produktiv sysselsättning med anständiga arbetsvillkor och grundläggande social trygghet. Arbetslöshet, en låg grad av formell sysselsättning, osäkra anställningsförhållanden och undermåliga anställningsvillkor är viktiga orsaker till fattigdom. Genom arbetet för schyssta villkor kan arbetare säkra sin rätt till goda arbetsvillkor, löner, utbildning och social välfärd. Företag får stabilitet och mer köpstarka konsumenter och därmed gynnas hela samhället. Swedfund bidrar
till samhällsutvecklingen genom skapandet av jobb och med god arbetsmiljö och goda arbetsvillkor i några av de fattigaste och mest sårbara länderna. Det är riktigt bra att Swedfund nu får ytterligare kapitaltillskott om 400 miljoner. Herr talman, människovärdet är universellt. Likaså måste solidariteten med fattiga och förtryckta vara universell. Allt bistånd och utvecklingssamarbete ska utgå från rättighetsperspektivet. Rätten till liv, till hälsa, till vatten och till utbildning. Det måste utgå från fattiga människors perspektiv. Det är en bra och viktig grund för biståndsarbete. Jag vill med det yrka bifall till utrikesutskottets betänkande. Tack. Nästa talare är Pernilla Stålhammar, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, under en lång tid så har vi sett en positiv utveckling i världen när det kommer till krig, våld och konflikt. Vi kunde på allvar tala om världen som en mer fredlig plats med färre konflikter och mindre våld. Det, mina vänner, har varit den långsiktiga trenden och det ger skäl till tillförsikt. Tyvärr så ser vi nu ett trendbrott. Antalet aktiva konflikter i världen stiger igen och vi har en kraftig uppgång av hur många människor som faktiskt dör till följd av organiserat brott i världen. Faktum är att vi har inte sett så här många konflikter mellan icke-statliga grupper sedan kalla krigets slut. Mer än 65 miljoner människor befinner sig på flykt idag. Och hjälpbehoven och utsattheten är fullkomligt överväldigande. För mig är det här en central utblick när vi formulerar och när vi debatterar Sveriges biståndspolitik. Världen behöver mer nödhjälp och humanitärt bistånd. Akuta insatser med mat, sjukvård och husrum som lindrar nöd och räddar liv. Men humanitära insatser alena räcker inte. Herr talman, i en mer orolig och våldsam värld behöver vi ett bistånd och en utrikespolitik som gör tydliga ansträngningar för att komma åt grundorsakerna till konflikter. Vi behöver på allvar satsa på att bygga fred och förebygga konflikter. Om vi inte gör det så riskerar vi inte bara fler konflikter eller att konflikter sprids och växer. Vi kommer också ha konflikter som fortskrider år efter år och trasar sönder samhällen och mänskliga öden. Behovet av nödhjälp riskerar att permanentas. Man brukar säga att fakta sparkar. Så låt mig nämna två fakta som är vägledande för mig när det gäller bistånd och global utveckling. För det första, människor befinner sig på flykt i drygt 10 år i genomsnitt idag. Miljontals människor har fastnat i ett flyktingskap som tycks vara utan slut. Det är inte bara en ovärdig situation, den är också farlig. En grogrund för extremism och ökad instabilitet. För det andra, 2/3 av världens fattiga kommer att bo i konfliktdrabbade områden om bara 10 år. Det är alltså helt nödvändigt att biståndet har ett konfliktperspektiv. För om vi inte minskar och förebygger våld och konflikt så kommer vi inte kunna utrota fattigdomen. Våld i alla dess former är ett av de största hoten mot en hållbar utveckling. 80% av de humanitära behoven finns idag i utdragna humanitära orsaker, situationer orsakade av just krig och konflikt. Herr talman, mot den här bakgrunden gör vi rödgröna nu en tydlig uppgradering av den freds- och konfliktbyggande arbetet inom biståndet. Bland annat har Sida fått i uppdrag att konfliktsäkra biståndet, att lyfta in konfliktförebyggande i alla sina biståndsstrategier. Vi har ökat fokus på sköra och konfliktdrabbade länder och vi arbetar systematiskt för att öka kvinnors deltagande i fredsarbetet. Vi har sjösatt innovationer som förenar humanitära insatser med det långsiktiga utvecklingssamarbetet.
Syrienkrisstrategin som nu är inne på sitt första år är den kanske mest kända exemplet för det här. Under en lång tid så har det humanitära och det långsiktiga biståndet ofta varit löskopplade från varandra. För att kunna hjälpa människor att nå tillbaka till ett drägligt liv så snabbt som möjligt så måste den här länken stärkas. Vi måste in med insatser för långsiktig utveckling och återuppbyggande redan i ett tidigt skede. Och det här är avgörande för att skapa förutsättningar för en framtid efter kriget när freden har fått fäste. Vi hade ganska nyligen besök av Gustavo González här i Sverige. Gustavo är chef UNDP:s koordinator för arbetet i Syrien. Och han lyfte särskilt upp, han är en av många faktiskt som har lyft upp Syrienstrategin som ett innovativt internationellt sätt att arbeta. Och hans önskan var att Sverige ska föda in det här i säkerhetsrådet i arbetet där och få fler aktörer att verka på samma sätt. Så det är en framgång. Herr talman, att förebygga konflikt och främja fred är ju såklart väldigt komplext. Vi behöver använda en rad olika verktyg. Inte minst är det nödvändigt med ett nära samspel mellan bistånd och resten av utrikespolitiken. Därför är jag särskilt glad över den fredsinvestering och satsning på fredsdiplomati som vi nu gör i utrikespolitiken. Vi gör en långsiktig förstärkning av vår kapacitet för fredsdiplomati, dialog och medling genom en specialinrättad grupp av diplomater. Med det här tvärgående fokuset på konfliktförebyggande och fredsfrämjande så skapar Sverige viktiga synergier. I en orolig omvärld behövs det just nu mer än någonsin. Tack för ordet. Tack. På Pernilla Stålhammars anförande har Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Det är sällan som jag håller med Miljöpartiet i olika frågor. Men när det kommer till humanitärt stöd så ser jag att det ofta har varit, eller att man ofta haft en positiv inriktning. Inte minst under förra mandatperioden så kritiserade Miljöpartiet den dåvarande regeringens avräkningar i biståndsbudgeten. 2014 så tog alliansregeringen ungefär 4 miljarder kronor från biståndet för att lägga på det svenska asylmottagandet. 2015 tog den rödgröna regeringen, som Miljöpartiet som bekant ingår i, 8,4 miljarder kronor, vilket innebär att det är mer än en fördubbling. Och man gick från 10% av avräkningar till 20% avräkningar. För 2016 har man beräknat att ungefär 16 miljarder går till avräkningar, det vill säga nästan 30% av biståndsbudgeten. Det jag undrar är hur Pernilla Stålhammar kan försvara den här politiken och varför det helt plötsligt är okej att gå från att kritisera att man tar 10% till helt plötsligt försvara att man tar 30% av biståndsbudgeten. Tack. Tack. Pernilla Stålhammar. Jag tackar för den frågan. Självklart så vill inte vi ställa utsatta grupper emot varandra. Det tycker jag är någonting som Sverigedemokraterna däremot gör. Genom att man så att säga inte vill hjälpa de asylsökande som kommer till Sverige. Samtidigt så satsar man på humanitärt bistånd och det är ju bra. Men man skär samtidigt ner på det långsiktiga biståndet. Jag tror att Wiechel också är medveten om att vi hade en oerhört exceptionell situation i världen. Och att vi fortfarande befinner oss i den. Och att vi ville verkligen hjälpa till och låta de enligt asylrätten flyktingar som kom till Sverige få söka asyl här. Och vi kan göra både och. Vi har ett mycket mer generöst bistånd än Sverigedemokraterna internationellt. Och vi går inte utöver de regler som OECD-DAC har satt upp för vad som är biståndsfähigt. Däremot så sänker ju ni. Ni vill inte ta emot asylsökande i Sverige och ni sänker dessutom biståndet på lång sikt med väldigt många miljarder. Tack. Tack. Markus Wiechel. Tack, herr talman. Ja, att ställa grupper mot varann, det låter fruktansvärt tråkigt och det vill inte jag heller göra. Men faktum är att när man har begränsat med medel eller med resurser för att kunna satsa på olika saker så måste man ibland prioritera. Vilket är
en helt annan sak. I det här fallet så prioriterar ju vi de nödställda, de mest utsatta runt om i världen som i många fall inte har någonting framför människor som har tagit sig till trygghet och sen sökt sig vidare till Sverige för att få ett bättre liv. Och visst hade vi en exceptionell situation förra året, men det kan inte förklara att man samtidigt prioriterar människor som redan har tagit sig till trygghet framför människor som inte har någonting. Människor som idag svälter eller inte har grundläggande förnödenhet med mediciner eller rent vatten eller andra saker i flyktinglägen. Och det är det här som jag tycker är lite märkligt. Jag kan tycka att Miljöpartiet i det här fallet har gett sig till vika ganska ordentligt i den socialdemokratiskt ledda regeringen. Om inte så får Pernilla Stålhammar gärna förklara hur man ändå kan göra de här prioriteringarna. Som jag nämnde tidigare också i mitt anförande så det svenska flyktingstödet är väldigt ineffektivt. Där man med mer än dubbla beloppet från vad FN använder globalt bara hjälper en liten bråkdel av de människor som behöver hjälp. Och då handlar det dessutom till stor del om människor som redan befinner sig i säkerhet. Tack. Tack. Pernilla Stålhammar. Tack så mycket. Men det här stämmer ju inte. För att vad vi gör, det är ju att vi ger ett jättegeneröst bistånd. Mycket, mycket generösare än vad Sverigedemokraterna gör. För ni skär ju ner oerhört mycket i budgeten. Om man tittar på några år framåt i tiden så skär ni ner 10 miljarder kronor. Det är ju oerhört mycket pengar. Dessutom inriktar ni er på det här att ge mat så att säga. Att bara ge det väldigt kortsiktigt. Och då vill jag egentligen ställa frågan tillbaka till Markus Wiechel här. Hur tänker ni er att de här stackars människorna då ska komma ur konflikten? Om man inte satsar på det långsiktiga arbetet samtidigt. När det gäller flyktingmottagandet så var tvungna att minska på antalet asylsökande i Sverige i den akuta situation som då var. Det är däremot någonting som Miljöpartiet vill se. Att man kan bygga upp institutionerna, kan öka integrationen och sen öka antalet asylsökande som vi kan ta emot här i Sverige. Men det är en oerhört exceptionell situation i världen. Och man måste jobba både långsiktigt och man måste jobba humanitärt katastrofbistånd och gifta samman de här två. Det ser jag inte att Sverigedemokraterna gör när man skär ner biståndet så radikalt som ni gör. Tack. Tack. Replikskiftet med anledning av Pernilla Stålhammars anförande därmed avslutat. Då kan man återgå till talarlistan. Och nästa talare är statsrådet Isabella Lövin, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, ärade ledamöter. I förra veckan så träffade jag en ung kvinna i Somalias huvudstad Mogadishu. Saida heter hon och med hjälp av svensk bistånd så får hon hundratals andra somalier nu för första gången en utbildning. Hon har aldrig lärt sig läsa och skriva men nu får hon en yrkesutbildning att bli byggnadsarbetare. Mitt i ett Mogadishu som är fullständigt raserat efter 25 år av inbördeskrig. Det var enda husvägg perforerad av kulor. Där katedralen ser ut som en ruin och ett minne av ett Mogadishu som en gång var. Där stod hon i detta ungdomscenter och visade mig en betongplatta som hon just hade tillverkat. En golvplatta. Som när hon började prata om den så var det så mycket mer än ett exempel på ett smutsigt hantverk som hon har lärt sig. Det var för henne ett steg i att hon skulle kunna vara med och bygga upp Mogadishu igen. Hon ville vara med och bygga upp Somalia igen, hela landet. Jag har sällan sett en människa stråla så mycket av stolthet som Saida gör med sin smutsiga betongplatta mitt i ett raserat Mogadishu. För det går väldigt snabbt, herr talman, att rasera ett land. Men det tar generationer att bygga upp ett land igen till fred och stabilitet efter krig. Kriget i Somalia har skapat ett ofattbart mänskligt lidande och en kraftig
tillbakagång för utveckling, inte minst för kvinnors möjlighet i samhället. Men mitt i det här elände så tas nu faktiskt för första gången stegen mot något nytt. För första gången på nästan 50 år ska nu val hållas i Somalia. Inte några perfekta demokratiska val. Det är val genom ombud, men det är ändå överenskommet mellan de olika parterna i hela landet. Och det är ett steg åt rätt håll. Och när freden steg för steg återvänder kan nya frön av hopp börja gro. Små företag kan starta, skolor kan byggas och sjukhus kan öppnas igen. Och svenskt bistånd räddar liv. Men inte bara det. Svenskt bistånd skapar också jobb, stärker rättssäkerheten och är med och bygger stater, precis som i Somalia. Och tack vare svenskt bistånd fick förra året 22 000 ungdomar jobb i Somalia. Så låt oss också känna lite stolthet, för vi är med och ger styrka och egen makt till de som inte vill något annat än att vara med och själva bygga upp sina egna länder. Herr talman, under de decennier som gått sedan vi började ge bistånd har vi lärt oss mycket. Vi har lärt oss att man måste bekämpa korruption och att mänskliga rättigheter måste respekteras och att hela samhället, inte bara regeringen, måste vara med om biståndet ska fungera. Vi har också lärt oss att biståndet bara fungerar om det utgår ifrån människors behov. Fattigdomsbekämpning, ingenting annat, måste stå i centrum. Det fungerar inte att använda biståndet som något tvång, att man ska tvinga fattiga länder att genomföra givarländernas egna politiska agenda. Det vet vi nu. Det är inte effektivt bistånd. Priset för den här läxan har varit högt. Vi har sett många exempel på misslyckade biståndsprojekt där man har planerat uppifrån och inte utgått ifrån lokalbefolkningens egna behov. Och jag blir orolig när jag märker hur EU-land efter EU-land återigen vill använda biståndet som en piska för att driva igenom sina egna intressen. Det är inte effektivt bistånd. Herr talman, jag har ett budskap till de som tror att biståndet ska vara en kassako för allsköns olika politiska projekt. Det fungerar inte. Och jag är väldigt, väldigt stolt över att en stor majoritet i den här kammaren är överens om att biståndets mål är att skapa förutsättningar för bättre levnadsvillkor för människor som lever i fattigdom och förtryck. Ingenting annat. Och jag är stolt över att svenska regeringar under många decennier, oavsett politisk färg, kämpat för att biståndet ska vara effektivt och att varje krona ska användas rätt. Herr talman, jag är glad över att lägga fram en biståndsbudget som ökar med 2,6 miljarder jämfört med förra året. I en tid då de globala utmaningarna är enorma så behövs biståndet mer än någonsin. Och när många andra länder tvekar eller brister i sitt ansvar vill jag vara tydlig. Sveriges stöd står fast. Nästa år vill vi höja stödet till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Vi höjer till vatten och sanitet och vi höjer till att hjälpa människor som är på flykt. Särskilt viktigt är att vi kan öka stödet till civilsamhället och satsningar på demokrati och mänskliga rättigheter. Runt om i världen ser vi exempel på hur organisationer trycks tillbaka och hur regimer försöker styra medier och hur kritiska röster tystas. Sveriges röst för demokrati, mänskliga rättigheter och civilsamhället ska vara klar och tydlig. För om vi inte bryter den här utvecklingen, då byggs nya spänningar in i samhället. Fred och stabilitet hotas. Herr talman, avslutningsvis, för 2 veckor sedan fick vi rapporter om att Arktis är 20 grader varmare än normalt. I denna tid behöver vi länder som går före och tar ansvar och visar att det är möjligt att bygga en fossilfri välfärdsstat. Det är de fattigaste länderna som annars kommer att lida mest av klimatförändringarna. Därför är vi inte bara den största givaren per capita till FN:s gröna klimatfond. Vi driver också på för att Världsbanken ska sluta investera sina miljarder i kol och olja och gå över till sol, vind och bioenergi. Vi vill ta oss an de stora globala utmaningarna. Det är vad världens fattiga och svenska skattebetalare förväntar sig av oss. Tack, herr talman.
Tack. På statsrådets anförande har Sofia Arkelsten, Moderaterna, Hans Linde, Vänsterpartiet, Sofia Damm, Kristdemokraterna, Birgit Olsson, Liberalerna, Kerstin Lundgren, Centerpartiet och Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, begärt replik. Först Sofia Arkelsten, varsågod. Tack, herr talman. Det är många frågor som man vill ställa till statsrådet. Men jag tänkte börja med, på vilket sätt kommer regeringen att hantera den här frågan om det humanitära biståndet, kopplingen till det mer långsiktiga? Eftersom vi har konflikter i världen idag som är färre men värre. De tar längre tid och det är knepigt att veta om det är en humanitär eller om det är mer långsiktigt. Och det har väldigt mycket att göra med vilken typ av aktörer som finns på plats där. Just nu har vi humanitära aktörer som tar stort ansvar för det mer långsiktiga arbetet. Jag har ställt frågan till statssekreteraren som på ett förtjänstfullt sätt beskrev problemet men inte så mycket lösningen. Och jag undrar vad regeringens inställning är. Vart är ni på väg i det här egentligen? På samma tema så undrar jag också, hur arbetar ni med förnyelse, politikutveckling, teknikutveckling? För det är lite det som möjligen saknas i biståndsdebatten idag. Det handlar väldigt mycket om långsiktigheten och det måste du göra, särskilt efter ryckigheten som var förra året. Och jag frågar också, när jag ändå har statsrådet liksom på tråden, så tänkte jag fråga, när kommer det gå att följa upp budgeten? När kommer det vara så att den budget som vi får till riksdagen är så ordnad så att vi faktiskt kan följa upp de tematiska delarna? För att ni behöver det, för att jag tror att det är en bra idé att ni förbättrar förankringen i riksdagen, för den är lite knepig som sagt. Tack! Tack, statsrådet. Tack, herr talman, och tack Sofia Arkelsten för det. Den första frågan om kopplingen mellan humanitärt och långsiktigt. Jag tar gärna Somalia som exempel återigen. Det finns världens största flyktingläger ligger på gränsen till Somalia och Kenya. Där finns numera cirka 300 000 flyktingar från Somalia som lever i Kenya. Och väldigt många av dem är födda i lägret. De har funnits där sedan början på 90-talet. Och just nu så försöker Kenya faktiskt stänga ner det här lägret. Och de människor som lever där, de lever med stöd av humanitärt stöd. Så att det är ett stuprör där. Och vi måste ju nu med utvecklingsbiståndet se till så att vi också stödjer att de kan återvända och etablera sig i säkra områden i Somalia som är då utpekade som säkra. Så att vi behöver också stödja alla de flyktingar som finns som i snitt är i 20 år i flyktingstatus, att de kan börja arbeta, att de också får makt över sin egen försörjning och kan starta ett eget liv. Och jag tycker det är också viktigt att säga, det är några som har antytt här att vi inte ökar till det humanitära stödet i BP17. Det gör vi med 218 miljoner kronor, så det är ett ökat stöd till de organisationer som jobbar med det. Men det är också väldigt viktigt att kunna jobba långsiktigt så att vi inte ser fler människor som hamnar i krig och konflikter. Därför är statsbyggande och det arbete som Sverige gör, exempelvis i Somalia, verkligen ett mindre sexigt arbete som inte syns i medierna så mycket, men där vi verkligen jobbar för att stärka ett fredligt land för framtiden. Teknikutveckling, vi satsar mycket på att stödja utvecklingsländer och också deras förmåga att skriva handelskontrakt och i WTO-sammanhang och i sådana sammanhang stärka deras tekniska kapacitet. Så det är oerhört viktigt. Tack. Tack. Sofia Arkelsten. Tack för det, herr talman. Jag noterar att statsrådet inte hann med frågan om när kommer det gå att följa upp budgeten. Jag ställer den först nu, så ligger den liksom först i raden i nästa svarsomgång. Jag noterar att det kommer att hanteras fall för fall då, kopplingen mellan det humanitära och långsiktiga. Så. Jag undrar också lite grann, för det har att göra med långsiktigheten. Hur ser biståndsministern på perspektivet bortom biståndet? Jag pratar inte exit-strategier utan snarare de framgångsfaktorer som gör att länder klarar sig själva och egentligen statsbyggande frågorna. Humanitära tar mest kraft, men hur tänker ni när det gäller det som gäller bortom biståndet?
En annan fråga som är viktig och som lyfts av många aktörer, särskilt Läkare utan gränser, är just det som handlar om sjukvården under attack. Även Röda Korset som vaktar den internationella humanitära rätten är väldigt oroliga över detta. Och vad gör Sverige? Gör vi tillräckligt för att kunna hantera de här frågorna? Vi har lyft det ett antal gånger från utskottets sida. Då har vi kort om tid, men i alla fall, om statsrådet har möjlighet, skulle ni kunna säga någonting möjligen om vem som blir ny generaldirektör på Sida, den största myndigheten? För det vore också intressant att veta. Just nu så är det generaldirektörslöst och det tycker vi är tråkigt. Det vore väldigt intressant. Vi är också oroliga för att det blir en väldigt politiserad tillsättning, men förutsätter att det kommer bli en bra person med stort engagemang. Tack. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Tack, Sofia Arkesten. När det gäller generaldirektör för Sida så går ju den här rekryteringen till enligt alla konstens regler. Vi har varit ute med annonsering i ett antal kandidater som just nu prövas utifrån de kriterier som eftersöks. Och det är en mycket transparent process enligt alla, så att några politiska tillsättningar kommer överhuvudtaget inte att ske. När går det att följa upp budgeten? Ja, vi har ju haft en utmanande läge med flyktingsituationen under förra året. Och vi kommer att redovisa nästa vecka också svaret på Riksrevisionens utvärdering och synpunkter på det. Och det är ju viktigt att det ska kunna vara mer förutsägbart. Samtidigt kan man konstatera att Riksrevisionen också säger att Utrikesdepartementet har hanterat det bättre det senaste året. Och men det finns givetvis en önskan om att vi ska kunna göra det här på ett mer förutsägbart sätt, inte minst för de som ska ta emot biståndet. Och det är inte så att vi sitter, apropå förra replikskiftet, att vi sitter instängda i ett rum och bestämmer utifrån en tabell. Utan det är ju naturligtvis de här sista i höständringsbudgeten handlar ju om vilken kapacitet de olika organisationerna har att ta emot då extra tillskott i slutet av budgetåret. Och då var det de humanitära organisationerna, UNICEF, UNHCR, SERFEN, FNs katastroffond med andra som har ett väldigt stort behov som de inte hade motsvarande finansiering till. Så därför blev det då en syfte till dem. Sjukvård under attack och brist på humanitär respekt är ju oerhört viktigt och det är någonting som vi jobba med, men det är lättare sagt än gjort. Det är ju aktörer som inte respekterar de här principerna, inte minst icke-statliga aktörer. Tack. Nästa replik begärs av Hans Linde, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill också tacka Isabella Lövin för jag tyckte flera väldigt viktiga markeringar i hennes anförande. Vi lyssnade till tidigare här. I morse så hade riksdagens SRH-grupp, den grupp som jobbar med sexuell och reproduktiv hälso- och rättigheter, ett seminarium på UD. Det handlade om aborträtten inom ramen för den feministiska utrikespolitiken. Vi hade talare från civila samhället och från FN-systemet från flera delar av världen. Och vi pratade tillsammans om de mödosamma framsteg som uppnåtts de senaste åren, men också de enorma utmaningar som finns kvar när det gäller att säkerställa alla kvinnor och flickors rätt till sin egen kropp, sexualitet och reproduktion. Men det som var så tydligt var att alla talare hade ett enormt orosmoln framför sig. Och det är den nya administrationen i USA. När Donald Trump tillträder i januari så är vi många som är övertygade om att bland det första han kommer göra är att börja skära i USAs stöd till de här frågorna. Vi vet idag att USA finansierar insatser för sexuell och reproduktiv hälso- och rättigheter på 600 miljoner amerikanska dollar varje år. Mycket av det här kommer troligtvis Donald Trump välja att skära ner på. Man är den fjärde största givaren till UNFPA, FNs familjeplaneringsfond. Man går in med 75 miljoner amerikanska dollar i år. Jag träffar företrädare från UNFPA som redan räknar med att det kommer att gå ner på 0 dollar efter Trumps tillträde. Och vad som nästan är ännu värre är att man är helt övertygad om att Donald Trump kommer återinföra det som kallas gag rule, munkavleregeln. Alltså helt enkelt man kommer villkora allt amerikanskt stöd till civila samhället med att organisationer inte jobbar för kvinnors rätt i sin egen kropp. Vilket skulle vara ett effektivt sätt att tysta många viktiga röster i synnerhet i syd. Och då blir ju frågan lite vad resten av världen gör. Den budget som nu ligger på riksdagens bord
kom vi överens om att presentera det före Donald Trump valdes. Och frågan är Isabella Lövin beredd att i januari kliva i och öka stödet till organisationer som UNFPA eller IPPF om vi ser att våra farhågor infrias? Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Och tack Hans Linde för den frågan och den oron som delas av väldigt många över hela världen just nu. Även i Somalia när jag var där, i Kenya inte minst. Och oron handlar ju inte bara om SRHR och vilken inriktning den framtida amerikanska biståndspolitiken kommer att ha. Det gäller ju även stödet till miljöfonder, där USA är den tredje största givaren till Gröna klimatfonden till exempel, rent monetärt. Det handlar också om stöd till demokrati och mänskliga rättigheter, det där USA spelar idag en oerhört viktig roll i många afrikanska länder, exempelvis i Kenya. Och frågan är vilken inriktning den amerikanska administrationen kommer att ha överhuvudtaget. Och jag skulle vilja säga att jag håller absolut med om att Sverige kommer att behöva stiga in och vara ännu tydligare och ännu troligtvis mer generös när det gäller SRHR-frågor. Vi är ju redan största kärnstödsgivare till UNFPA och till UN Women och andra. Så att, det är också, ja, vi hoppas ju att andra kan kliva fram också, andra länder som delar våra värderingar. Men vi måste också se vad det blir för konsekvenser på andra områden som också är högt prioriterade för regeringen. Det här är omöjligt att förutsäga idag. Jag kan bara konstatera att idag utser Donald Trump en ny chef för Environmental Protection Agency som är klimatskeptiker. Och det bådar inte gott för det framtida klimatarbetet. Och vi får väl hoppas att vetenskapen kan vinna där i det fallet. Men det är ju mycket som är oroväckande just när det handlar om den här osäkerheten i den amerikanska biståndspolitiken. Men mycket beslutas ju i kongressen och det får vi ju också lita på. Tack. Hans Linde, varsågod. Tack, herr talman. Isabella Lövin har självklart helt rätt. Vi har anledning att vara oro på väldigt många områden. Den nya amerikanska administrationen kommer troligtvis skära och ta tillbaka helt amerikanskt stöd på många områden, inte minst på klimatområdet, precis som Isabella Lövin lyfter fram. Jag tycker utmaningen just när det gäller SRH-frågorna, många av de här organisationerna, är att det är så få givare idag redan som är beredda att engagera sig och gå in i de här frågorna. Det är en liten skara aktörer som är beredda att gå in och till exempel finansiera insatser för att säkerställa att flickor och kvinnor får rätt till säkra aborter. För här är ju inte Donald Trump en ensam spelare. Tyvärr har han ju redan alldeles för många allierade, inte minst till och med inom Europeiska unionen, där vi ser regeringar i Polen, på Malta och i andra länder som delar hans dagordning, hans agenda. Och jag tror att det är viktigt att vi nu har en beredskap i Sverige att kunna kliva i snabbt och kunna rädda viktiga insatser från att helt fasas ut eller helt läggas ner. Och jag förstår att man som politiker gärna skulle önska att man själv fick liksom helt utgå från sina egna prioriteringar och önskemål och liksom vad man själv tycker är viktigast och brinner för. Men vi står också i ett läge när det är väldigt många viktiga, inte bara viktiga utan livsavgörande insatser på kort sikt som riskerar att avvecklas. Jag välkomnar Isabella Lövins svar här och jag tror att vi behöver tillsammans över egentligen alla politiska partier att se här under våren hur vi kan agera tillsammans för att öka stödet till de här olika organen som nu hotas av en framtida amerikansk administration. Och jag hoppas också att vi i den kommande vårändringsbudgeten kanske får se till att gå in och göra justeringar för att öka upp stödet. För jag tror det kommer bli helt avgörande att vi går in och tar ett större ansvar för ett ännu större ansvar för UNFPA, för IPPF och andra organisationer som tyvärr nog kommer attackeras från dag ett från Donald Trumps administration. Tack. Tack. Statsrådet. Tack så mycket, herr talman, och tack Hans Linde. Naturligtvis så måste vi se hur det här utvecklar sig och man kan väl säga ändå att traditionellt så har det funnits relativt stort samsyn mellan republikanerna och demokraterna i den amerikanska kongressen kring amerikansk biståndspolitik med undantag för, kan man säga, SRHR. Och mycket av insatserna är bundna i lag och kanske inte så lätta att ändra på
är min bedömning, för inte under ett första år, utan det kommer att behöva dras också via de ordinarie kanalerna. Så att vi får helt enkelt avvakta och se, men och konstatera att vi är också väldigt glada att det finns en så stor enighet i Sveriges riksdag just kring SRHR, men även miljö och klimat och demokrati och mänskliga rättigheter. Och här är det viktigt att vi får ta ett nytt ledarskap, ett ännu större ledarskap i de här frågorna, om vi ska se en långsiktigt hållbar utveckling helt enkelt. Tack. Tack. Kammaren ajourneras nu till klockan 14.00 då det blir frågestund. Då återgår kammaren till debatten om utrikesutskottets betänkande 2. Då är det replikskifte, och det är replikskifte mellan Sofia Damm, Kristdemokraterna, och statsrådet Lövin. Vi byter plats. Nej, det är... Tack så mycket, fru talman. Häromdagen nåddes vi av beskedet att ledaren, samordnaren för den kristdemokratiska oppositionsrörelsen på Kuba, MCL, Eduardo Gardet, fängslats. Han väntar nu på rättegång. Det är ett påhittat åtal. Han greps på grund av att han hade besökt Miami och mött politiker där som uppgetts gett stöd för MCLs kampanj En kuban, en röst. I Vitryssland ser vi hur vårt systerparti BPF utsätts för konstanta trakasserier i form av småböter till de aktiva. Vi hade ungdomsförbundets ledare på besök här för inte så länge sedan, som bor hemma hos sin mormor, och han berättar hur han har fått se kyl, frys, ugn och annat bäras ut från sin mormors lägenhet. I mitt anförande så pratar jag just om vikten av att vi stöttar de här hjältarna som står upp för demokrati och mänskliga rättigheter och som vill se en förändring. Jag skulle vilja fråga utvecklingsministern, hur kan vi på bästa sätt nå dessa aktörer med vårt stöd? Tack för det. Statsrådet Lövin, varsågod. Tack, fru talman. Sedan 2012 så har 90 lagar stiftats runt om i världen som begränsar civilsamhällets utrymmesmöjlighet att verka fritt. Och det här är naturligtvis ett väldigt allvarligt tillbakasteg för demokratins utveckling i världen och civilsamhällets utveckling. Regeringen har gett Sida i uppdrag att titta särskilt på hur vi genom utvecklingssamarbete ska kunna ytterligare stärka vårt arbete för att stödja civilsamhället, och naturligtvis med tonvikt på mänskliga rättigheter, demokrati, yttrandefrihet, medias roll. Och det här är ju någonting som vi har jobbat med under lång tid, men det finns anledning att se hur vi kan förbättra det arbetet i ljuset av de här repressiva tendenserna som vi ser runt om i världen. Och yttrandefrihet är ju en väldigt viktig fråga, och också journalisters roll. Och här är det viktigt att vi står upp för det och hjälper de som har ett svårt och farligt arbete i sina länder för att arbeta för de här frågorna. Tack, fru talman. Tack för det. Sofia Damm, Kristdemokraterna, varsågod. Tack så mycket. Tack för svaret, Isabella Lövin. Jag nämnde i anförandet om förslaget till en frihetsfond som skulle kunna vara lite mer flexibel och stödja demokratikämpar även i länder som kanske inte vanligtvis tar emot vårt bilaterala stöd. Är det någonting som biståndsministern skulle kunna tänka sig att titta närmare på? Det jag upplever när man pratar mycket nu om shrinking space när det gäller civilsamhället, så är det ju en fruktansvärd situation. Men jag bedömer det som att man glömmer bort lite de politiskt aktiva. De som kanske har gått från att ha varit aktivister och varit med i olika samhällsorganisationer, men som ändå har tagit steget och vill ta ansvar i politiken. Det är ganska skör, men vi vill ju samtidigt att många ska gå den vägen så att vi får politiker som är i politiken av rätt anledning för att göra samhället bättre. Inte för att göra det sämre som det tycks vara i många länder nu. Så
Vi har bland annat de partinära organisationerna som jobbar direkt politiker till politiker. Kan Isabel Lövin kanske vara lite mer konkret med vilken typ av stöd som skulle kunna stötta de politiskt aktiva i dessa tuffa regimer? Tack. Tack för det. Statsrådet Lövin, slutreplik. Varsågod. Ja, tack så mycket. Fru talman, Sofia Damm tar upp behovet av mer flexibla stöd. Och här har ju jag identifierat att under lång tid så har det varit mycket stor fokus på antikorruptionsarbete och redovisning och kontroll av biståndet. Kanske lite grann på bekostnad av att kunna ge de här mindre flexibla stöden som behövs ute på ambassaderna just för att stödja de akuta fallen. Eller kanske kalla till ett möte, hjälpa till när organisationer behöver ett stöd i ett kortsiktigt skede. Och det här är någonting som vi nu har också bett Sida komma med förslag på hur man kan jobba med det. Och också i den nya strategin som vi har tänker ta fram under nästa år kring freds- och statsbyggande och med fokus på just också institutionsbyggande. Och jag tror att vi har ju ett stöd till partinära organisationer via Sveriges riksdag. Vi har stöd till parlamentariker. Vi har också ett stöd som går som inte är politiskt färgat så att säga till enskilda politiker. Det tror jag är väldigt viktigt att hålla sig där. Men sen har vi ju också, som ju är viktigt för välfungerande politiska system och demokrati och ansvarsutkrävande, så är det vårt ökade stöd och inriktning på institutionsbyggande och rättsstatens principer. För att har man en fungerande rättsapparat, då har man ju också en rättslig trygghet i sin yttrandefrihet och i sin åsiktsfrihet och att få arbeta politiskt. Så det stödet får man ju också se. Det är förutsättningen för att politiker och människorättsaktivister och aktivister överhuvudtaget ska kunna verka fritt. Det finns ett rättssamhälle och det är inga godtyckliga arresteringar eller liknande. Och där sätter vi ju ökat fokus. Tack för det. Då var detta replikskiftet avslutat och ordet går till Birgitta Olsson, Liberalerna. Fru talman, härom veckan så avled Fidel Castro. För oss liberaler så kommer Fidel Castro alltid att bli ihågkommen som en kommunistisk diktator som förtryckte det kubanska folket i 49 år. Vi ska komma ihåg att Fidel Castro och hans bror Raúl Castro, som nu har övertagit kommunistdiktaturen, att det är fortfarande ett land där det är en kommunistisk enpartidiktatur utan fria medier. Nu på måndag så kommer EU att ta ett avtal med Kuba på utrikesministrarnas möte, ett biståndsavtal. Och jag undrar helt enkelt, i och med att den svenska regeringen har ställt sig bakom detta avtal, Liberalerna och Kristdemokraterna har använt en avvikande mening i EU-nämnden, men på vad sätt anser biståndsministern att biståndsavtalet bland EU och Kuba kommer att frigöra det kubanska folket och ge dem en demokrati? Tack för det. Statsrådet Lövin, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och det här avtalet som åsyftas av Birgitta Olsson är ju ett avtal om samarbete och politisk dialog mellan EU och Kuba. Det är ett generellt skrivet avtal som öppnar upp för dialog och samverkan inom flera områden, bland annat rörande demokrati och mänskliga rättigheter. Och Sverige har aktivt verkat just för att demokrati och mänskliga rättigheter, dialogen, ska föras in i de här förhandlingarna. Det kommer att ersätta ett annat av en gemensam ståndpunkt som fanns från 1996, som i praktiken har spelats ut nu när ett flertal medlemsländer, bland annat Spanien och flera andra, nu har bilaterala avtal med Kuba. Och vi ser ju nu när USA har öppnat för en stark dialog, Schweiz, Norge, Kanada, en lång rad länder bedriver också bistånd i Kuba just nu. Och det just med tanke på Fidel Castros bortgång, som vi också ser att här finns ju
som en ny situation. Hans bror sitter mycket riktigt vid makten och det är en absolut inte en demokrati. Men vi måste också kunna stödja de demokratiska krafterna i landet och också stödja den utveckling mot att ta bort monopol och att stödja egenföretagande. Och det finns också en viss öppning när det handlar om tillgång till information. Och att alliansregeringen öppnade ett internetcafé är ju ett exempel på en sån stöd som har betytt mycket för Kubas utveckling. Tack för det. Birgitta Olsson, Liberalerna, varsågod. Fru talman, nota bene så är ju detta ett avtal med den kubanska staten, det vill säga Castro-diktaturen, där det saknas både fria medier och jag vill påminna om att från januari till augusti detta år 2016 så skedde det ungefär 8000 godtyckliga frihetsberövanden av olika demokratiaktivister. Vi ser hur frikyrkor har stängts ner som har kritiserat diktaturen. Vi ser på många, många fält hur det politiska förtrycket hårdnar. Och det som är väldigt speciellt med detta avtal, därför jag och många andra under lång tid har varit kritiska, det är ju att till skillnad från ofta annars, då EU brukar vara ganska föredömliga i att involvera oppositionen, civilsamhället, demokratiska krafter, när man tar fram avtalet, så har de här grupperna faktiskt den här gången stått helt utanför. Jag vill påminna alla att läsa Civil Rights Defenders artikel idag på DN Debatt där man lyfter fram den här processen. Jag tycker det här är skamligt, rent ut sagt, av Europeiska unionen, att helt enkelt stänga ute det kubanska folket från ett väldigt, väldigt viktigt avtal. Vi ska också komma ihåg att det finns ju EU-länder som har väldigt stora kapitalintressen på Kuba och tänker framförallt på mammon, sätter penningen främst, men har väldigt små intressen när det gäller att stötta demokratiambitioner i landet. Och de har också varit väldigt pådrivande för att det här avtalet ska bli verklighet. Så jag tycker att det här avtalet har blivit oerhört skevt på väldigt många sätt. Vi liberaler är inte motståndare till att varken Sverige eller EU finns på Kuba. Men då ska man finnas där för att stötta de som kämpar för demokrati. För det blir aldrig demokrati utan demokrat på plats. Det här är ett avtal direkt med en kommunistisk diktatur som varken tillåter fackföreningar, motverkar arbetares rättigheter, motverkar fria medier och framförallt har monopol på makten. Och det tycker jag är oerhört, oerhört fel. Tack för det. Statsrådet Lövin, slutreplik. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och jag delar Birgitta Olssons värderingar när det handlar om demokrati och mänskliga rättigheter. Sen kanske vi inte har helt samma uppfattning vad man ska ha för attityd emot de länder som har stora brister och i mänskliga rättigheter och demokrati och kränkningar mot sin egen befolkning. Och om då är attityden är att vi inte ska kunna ha något samarbete, politisk dialog, memorandum of understanding eller öppningar när det gäller handel eller bistånd, då blir det väldigt få länder kvar på jorden som Sverige skulle kunna ha ett utvecklingssamarbete med. Nu handlar den här debatten trots allt om utgiftsområde 7 och biståndsbudgeten för nästa år. Och det är klart att vi ser ju att de allra flesta länder, eller jag skulle nästan säga alla, som vi har ett biståndssamarbete med, så finns det brister i demokrati och mänskliga rättigheter. Och där arbetar vi med att stödja befolkningen, just precis som Birgitta Olsson efterlyser. Det är mycket sällan, det är egentligen bara två länder som vi har ett budgetstöd till. Det är Tanzania och Mosambik. Annars går det här, vårt stöd, det svenska stödet, till civilsamhällesorganisationer, via FN-kanaler och annat där det finns en klart avstånd mellan oss som givare och en regim som kanske har brister i demokrati och mänskliga rättigheter. Men vi måste naturligtvis alltid stå upp för de här principerna i våra kontakter med de regeringarna, och det kan jag verkligen garantera att vi gör när jag är på resa och när jag träffar andra kollegor i regeringar, så är ju de här frågorna som är uppe på diskussionen hela tiden. Och det är en metod som jag tror är bättre än isolation. Tack för det. Då är detta replikskiftet avslutat. Ordet går till Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Tack, fru talman. Och
Tack biståndsministern, eller utvecklings- och klimatministern, för att ni medverkar här. Jag tänkte just följa upp frågan om fred och konfliktlösningar och klimatet som en del av lösningen och en del av att förhindra nya konflikter. Parlamenten har ju en tydlig roll i ett sådant arbete. I många av de länder vi pratar om där vi inte har fungerande demokrati eller en demokratisk kultur, där inte det finns möjligheter att granska regeringen som vi ser som viktigt, där det är ett allt mer auktoritärt styre, så är det oerhört viktigt att vi stöttar parlament och parlamentarikerna. Vi pratar om civilsamhället som stödjer civilsamhället. Vi pratar om den politiska partier som stödjer politiska partiers utveckling. Men det är också viktigt att vi ser parlamentens roll i arbetet för att stötta parlamentariker. Och här har ju Sverige ofta gått vägen via UNDP och den roll som UNDP har där. Men jag skulle vilja höra om ministern ser möjligheter att också söka andra vägar för att stötta parlamenten som konfliktlösare. För det är ju egentligen grunden. Parlamentariker och parlament är ju konfliktlösare i dess bästa form. Om man inkluderar hela samhället. Och det är ju en av de viktiga funktionerna. Så jag skulle vilja höra ministern i den delen om man är beredd att ompröva och inte bara gå via de stora multilaterala strukturerna. Tack för det. Statsrådet Lövin, varsågod. Tack fru talman och tack Kerstin Lundgren. Och jag vet att Kerstin Lundgren personligen har ett engagemang i organisationen AWEPA som just stödjer parlamentariker och där Sverige har stöttat via den här kanalen. Och jag ser ju naturligtvis att parlamentarikers roll är oerhört viktigt. Och hur man stödjer den demokratiska utvecklingen, det kan man göra på olika sätt. Jag tror att ett väldigt viktigt sätt som Sverige också gör är att gå in som valobservatör och se till så att valen går korrekt till. I allt för många av våra partnerländer och biståndsländer så förekommer det kanske korruption eller själva valprocessen går inte till på ett sätt som är tillfredsställande. Och därför är ju det kanske grunden för också att de valda sedan som verkligen representerar en folkvilja och inte har kommit där de är av andra skäl. Så att det finns många nivåer att stötta på. En annan som jag nämnde tidigare är att stötta institutioner och rättsstatens principer och ett juridiskt system som stöttar människor så att de som har inte samma åsikter precis som den rådande makten inte hotas av den rådande makten. Och det är ju oerhört grundläggande för en demokrati. Så att jag ser ju att vårt stöd måste fördelas på många olika sätt. Och jag tror att Kerstin Lundgren också kan se att det finns en känslighet i att kanske stödja specifikt kandidater eller politiska partier i andra länder. Det uppfattas ju kanske som att man blandar sig i inre angelägenheter på ett väldigt direkt sätt. Och det tror jag vi måste vara försiktiga med. Tack för det. Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Ja, tack fru talman. Det sistnämnda är ju någonting som sköts via de partinära organisationerna och att utveckla möjligheter, strukturer för att välja själv. För det är ju inte vi som väljer utan det är ju andra som ska välja, men vi stöttar. När det gäller att utveckla en politisk kultur som gör att demokratin kan växa så är det naturligtvis viktigt att parlamenten fungerar som parlament. Att det är där man möts och det är där konflikter tas upp och löses. För annars så är det ju andra arenor man måste lösa konflikter på. Så därför är det så att säga parlamenten och parlamentarikernas roll är naturligtvis oerhört viktig tycker jag för att utveckla en modell för konfliktlösning. Men fru talman, jag skulle också vilja ta upp och lyfta klimatbiståndet. För jag vill först få bild och höra om det så att ministern anser att det nu är okej att stötta gröna fonden med biståndsmedel.
eller om det är så att de medlen ska tas vid sidan om biståndet. För det har varit ofta en diskussion, och från vår sida har vi tidigare, från Centerpartiets sida tidigare sagt att det viktiga är att vi går in och stöttar och stödjer utvecklingen av Gröna fonden. Så jag välkomnar om det så att vi delar, eller Miljöpartiet och regeringen nu delar den uppfattning vi har haft. Skulle också vilja höra om det inte vore bra att i det här läget utöka stödet till Gröna fonden ytterligare. För från Centerpartiets sida har vi föreslagit en sån tydlig satsning. Inte minst viktigt nu i ett läge när man tvivlar och funderar på vad som kommer att hända med en ny amerikansk administration. Så jag skulle gärna vilja höra om ministern är beredd att gå vägen med ökat stöd. Tack för det. Statsrådet Lövin, slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och jag välkomnar och gratulerar verkligen Centerpartiet till er budgetmotion. Ni lägger 500 miljoner kronor till Gröna klimatfonden utöver biståndsbudget. Och det är ju någonting som Miljöpartiet tidigare, när vi inte satt i regering, också hade ambitioner att kunna göra det. Sen kan vi konstatera att Centerpartiet, när ni satt i alliansregeringen, så kunde ni inte få fram några additionella medel till klimatpengar. Vad vi driver nu är att de pengar som går till Gröna klimatfonden, de är utanför den gamla beräkningsmodellen på BNI. Och där kan vi konstatera tidigare här i kammaren att er kollega i Moderaterna har inte tänkt att ens räkna upp biståndsramen efter den nya beräkningsmodellen till BNI. Så att om ni inte klarade av det här tidigare, så tror jag att ni kommer få väldigt svårt att göra det om ni skulle hamna i en regeringskoalition med Moderaterna efter nästa val. Men vi delar den här principen. Så vi skulle gärna kunna samarbeta om den frågan, därför att det är oerhört viktigt att vi lever upp till löftet i Köpenhamn. Och finns det hela länder som USA som eventuellt skulle kunna svika på det löftet, då måste andra stiga in, därför att de fattiga länderna, de måste ha det här stödet för att både klara sig, för att skydda sig mot de orkaner och havsnivåhöjning och den torka och de problem som blir med en ökad temperatur. Men också för att möjlighet att ställa om till förnybar energi. Och här finns det så mycket positiv utvecklingsmöjlighet för fattiga människor att just få tillgång till förnybar energi. Och Gröna klimatfonden är ju en nyckel till finansiering för de allra fattigaste. Så här kan vi nog samarbeta i framtiden, Kerstin Lundgren. Tack för det. Då var detta replikskiftet avslutat och ordet går till Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman. Jag blev positivt överraskad över att biståndsministern lyfte Somalia i sitt anförande. Det här är naturligtvis glädjande för alla att utvecklingen där går framåt och att de snart kommer att ha val där. Men det jag bör fundera över, det är, vi har ju redan en del av Somalia idag, Somaliland, som faktiskt fungerar och har varit demokratiskt i ganska många år nu. Där de har en egen regering, de har egna politiska partier som respekterar demokratiska val, de har en egen poliskår, egen militär, egna myndigheter och institutioner. Och det är förhållandevis fredligt. Min fråga till biståndsministern är egentligen varför svenska regeringen inte jobbar mer med Somaliland. Erkänner Somaliland som självständig stat, kanske upprättar handelskontor där, vilket inte finns idag. Eller för den delen jobbar med det som redan finns. Tack. Statsrådet Lövin, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tack, Markus Wiechel. Sverige är oerhört engagerat i statsbyggnaden i Somalia, ett land som helt har raserats på grund av inbördeskrig och nu ifrån Al-Shabaabs härjningar. Al-Shabaab har kontroll över stora delar av territoriet fortfarande. Och vi har också kontakter med, naturligtvis, med Somaliland, och Somaliland är fullt involverade i den här statsbyggnadsprocessen. Och det här är en skör utveckling, och jag kan konstatera att det är ett antal parlamentsledamöter som ska väljas ifrån Somaliland som kommer att sitta i den federala regeringen, eller förlåt, i det federala parlamentet, samtidigt som Somaliland som sådant inte vill ingå i det nya federala Somalia. Så att det här, jag tror att dialog,
är bättre, det enda verktyget för en varaktig fred i Somalia, och att det finns så mycket positiv möjlighet också med den svenska och den internationella somaliska diasporan som nu återvänder till Somalia för att bygga upp landet. Sverige har nu precis initierat en investeringsfond där svensk-somalier och andra kan ge pengar för att man ska starta företag i Somalia, mikroföretag. Och här finns det väldigt mycket att göra. Men, Markus Wiechel, 10 miljarder, återigen, du tar det från biståndet. Och då är det inte avräkningarna som du tar, utan ni har 10 miljarder mindre än vad vi har utan de här avräkningarna. Och då kommer du inte att kunna bygga vare sig fred eller humanitär hjälp i samma omfattning som regeringen gör eller något av de andra partierna. Tack för det, Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nästa år så lägger vi mer än regeringen på bistånd om man bortser från avräkningarna. Men sen har vi ju, som sagt, som jag var inne på tidigare, vi har ju redan fungerande institutioner i Somaliland. Det är ett område som har en helt annan historia än övriga Somalia. Somalia är helt enkelt en konstlad stat där vi har Somaliland å ena sidan, sedan andra områden å andra sidan, där det ena har varit ett brittiskt protektorat, det andra har varit ett italienskt. Jag förstår inte varför det ska vara så svårt för regeringen att rikta sig mer mot Somaliland idag, inte bara de kontakt man har i Mogadishu, utan Somaliland också. Jag menar, idag så finns det inget handelskontor i Somaliland. Man har inga diplomatiska förbindelser, formella diplomatiska förbindelser med Somaliland. Trots att det är där demokratin fungerar, trots att det är där som vi har fungerande institutioner utan problem. Och Somalia är som helhet också väldigt viktig, inte bara för landet som sådant utan också för angränsande länder. Vi har konflikten i Yemen där människor flyr dit. Om vi nu ska möjliggöra för den här regionen att bli mer stabil, då kanske man också ska satsa där stabiliteten redan finns. Tack. Tack för det, statsrådet Lövin. Slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Och jag vill understryka att vi har kontakter i Somaliland. Det är inte på något sätt borta från det svenska biståndssamarbetet eller från vår karta överhuvudtaget. Sen handlar det ju naturligtvis om att vi måste satsa på att stödja där det är nu en utveckling mot stabilitet och fred. Så det kan ju knappast vara Marcus Wiechels mening att vi ska lämna utvecklingen i Mogadishu för att endast inrikta oss på där det finns en liten ö av lite bättre ordning. Och sen vill jag också säga väldigt tydligt att ni har 1 miljard mer i bistånd nästa år. Svar ja, men ni tar bort 10 miljarder på 4 år. Och det är någonting som jag tror era väljare måste vara väldigt, bli väl informerade om. Att det är 10 miljarder ni tar bort på 4 år. Och det är 10 miljarder som kan gå just till stadsbyggnad i Somalia, till kvinnor och barn, till vatten, till möjligheter för dem att stanna och försörja sig och bygga upp ett land som blir fredligt på sikt. Och det är det enda ansvarstagande man kan göra idag. Och man kan inte bara sätta pengar som ni gör för de flyktingläger som är i Mellanöstern och den regionen för att flyktingar inte ska komma till Europa. Vi jobbar seriöst och långsiktigt för att bygga upp en stabil och fredlig stat, exempelvis i både Somalia och Sydsudan som är i väldigt, väldigt svårt läge just nu. Men vi kan inte släppa fokus från Sydsudan bara för att det inte är tidningarnas rubriker just nu eller för att det inte kommer flyktingar från Sydsudan just nu. Vi måste jobba i de här länderna där vi faktiskt har ett bistånd. Och det får ni stora problem med om ni tar bort 10 miljarder ifrån biståndet. Tack. Tack för det. Då var detta replikskiftet avslutat. Och kan man återgå till talarlistan? Nästa talare Annika Lillemets, Miljöpartiet. Varsågod för anförande. Ja, tack fru talman. Hunger, ohälsa, brist på utbildning, brist på vatten och sanitet, diskriminering av och våld mot kvinnor. Många av de missförhållanden som de globala Agenda 2030-målen syftar till att få bukt med
kan lindras om människor får pengar i handen eller på sitt bankkonto. Fredspristagaren och den amerikanska medborgarrättsrörelsens portalfigur Martin Luther King Jr. Hans analys av vad som krävs för att utrota fattigdomen en gång för alla, som han uttrycker det, den är lika aktuell idag som när han skrev den och väldigt relevant i dagens debatt om bistånd. I sin sista bok Where Do We Go From Here? Chaos or Community från 1967, Var går vi härifrån mot kaos? Härifrån mot kaos eller samhälle och gemenskap. Från 1967 konstaterar han att istället för att försöka bekämpa problem som skapas av fattigdom är det bättre att avskaffa den. Och det är det enklaste sättet som är det mest effektiva, menar King. Att helt enkelt se till att människor får pengar att röra sig med genom att införa en garanterad inkomst. En villkorslös basinkomst som går att leva på. Basinkomst är mer än en vision. Olika varianter har prövats tillfälligt eller införts permanent på olika håll i världen. Så låt mig ge ett par exempel av många. Brasilien inför sedan 2004 basinkomst stegvis. Över 60 miljoner invånare, kan vara fler nu, får redan del av ett stöd till fattiga barnfamiljer som villkoras med skolplikt. Vårt svenska barnbidrag ges ju också till alla utan villkor. I Indien har FN-finansierade försök där fattiga bybor fått en liten summa pengar varje månad utan villkor eller krav gett enastående goda resultat. Forskare har följt byborna och jämfört med andra som inte fått pengar. Eftersom de pengarna delades ut direkt till dem de var avsedda för försvann de inte i byråkrati och korruption. Mottagarna satsade ansvarsfullt på mat, medicin och utbildning. Och därtill fick många råd att investera i näringsverksamhet. Rent vatten och sanitet i klartext går ihop om att köpa toaletter eller symaskiner och liknande för att kunna försörja sig på sikt. Särskilt kvinnors frihet, trygghet och värdighet ökade markant. Ett annat försök i en by i svårt HIV-drabbade Namibia uppnådde väldigt snabbt liknande goda resultat. Och särskilt värt att nämna är de utfattiga kvinnor som fick råd att säga nej till mäns sexköp. Livräddande inkomst. Det är också ett ökat intresse i världen, inte minst i låg- och medelinkomstländer, för olika typer av kontantstödssystem, inklusive pensionssystem. Det kan vara riktat till fattiga grupper, oftast villkorslöst men ibland med villkor. Ungefär 130 låg- och medelinkomstländer har något slags system av det här slaget nu. Och antalet i Afrika söder om Sahara ökar väldigt snabbt. 40 av 48 länder hade någon form av socialförsäkringssystem eller kontantstödssystem, menar jag, 2015. Fru talman, den brittiska tankesmedjan Overseas Development Institute har på uppdrag av det ansvariga brittiska departementet samlat kompetens från hela världen för att utvärdera kontantstöd vid humanitära kriser. Högnivåpanelen gick igenom över 200 forskningsstudier och andra källor och redovisar sitt arbete i en väldigt uppmuntrande och intressant rapport. Doing Cash Differently, How Cash Transfers Can Transform Humanitarian Aid från 2015. Huvudbudskapet är klart och tydligt. Ge mer villkorslöst kontantstöd. Det har visat sig att de allra flesta som befinner sig i nöd, som är på flykt undan krig eller naturkatastrofer eller annat elände, som får kontantstöd, använder pengarna förnuftigt och föredrar att själva få bestämma vad de behöver. Människors värdighet stärks av förtroende. Lokala marknader gynnas. Minskade kostnader för transport och lagring av varor gör också att mer av biståndet faktiskt går till de behövande. I rapporten ges några exempel där skillnaden varit betydande. Till exempel skriver man att 2,5 gånger mer av hjälpbudgeten i Somalia gick direkt till de behövande när stödet gavs i form av kontanter istället för mat. Rapportförfattarna menar att biståndsgivare och hjälporganisationer alltid bör ställa sig frågan, varför inte kontanter? Och om inte nu, när?
Och Sverige bidrar redan till program med kontantstöd som en del av den humanitära hjälpen till exempelvis palestinska familjer i Gaza och till människor som flytt från Syrien. Det är bra, men kan vi göra mer? Ja, det undrar jag. Och tillsammans med Walter Mutt och Carl Schlüter har jag föreslagit en ökad satsning på villkorslöst kontantstöd och basinkomst inom svenskt humanitärt bistånd och utvecklingssamarbete, det vill säga bygga upp system för olika slags kontantstöd som passar de länder vi samarbetar med. Kanske slår jag in en öppen dörr och i så fall är jag väldigt glad. Men det hade varit intressant att höra hur utrikesutskottet och departementet ser på det. För motionen avslogs utan motivering, men kanske någon vill kommentera den här i kammaren. Alla människor har rätt till ett värdigt liv utan fattigdom och alla människor vill utvecklas och inte bara mottagare eller viljelösa offer. Det är två viktiga grundprinciper för svensk politik för global utveckling. Ja, man kanske kan sammanfatta det så här. Att lita på människor och att inte krångla till saker i onödan ger stora fördelar, både mänskliga och ekonomiska, i detta sammanhang lika väl som andra. Och därför vill jag lyfta det här som den brittiska departementet faktiskt har tagit reda på, hur det förhåller sig och erfarenheterna utifrån världen. Fru talman, jag vill också helt kort innan jag slutar nämna ännu en motion av Jabar Amin, Walter Mutt, Carl Schlüter och mig själv om att avskaffa avräkningarna från biståndet som nu går till det inhemska flyktingmottagandet. Sverige måste naturligtvis ha råd med både och satsa på både och. Och vi föreslår därför i motionen att avräkningarna fasas ut successivt så att de försvinner helt inom en 10-årsperiod. Och skulle det gå snabbare så är det naturligtvis varmt välkommet. Tack så mycket. Tack för det. Det finns inga fler anledningar.